Ska du ha kabeltrassel? Ja, vad säger du? Kabeltrassel. Vad ska du ha mer? Hörlurar ska jag ha. Balla, ridididididi. Nu ska du inte trycka balla där nu. Det är första gången jag har äran. Nu får du trycka på det. Vad ska du trycka? Jag trycker. Headsetet som är under bordet, tack. We are soon back in this bitch. Måste ha headset. Våra kära listeners. Vet du vad den är? Du kan trycka nu. Är den bara någon... Nej men hallå där, våra kära Piddly Podcast listeners. Idag är det inte fredag, men vi tänker ta och spela in ett fredagsmys ändå. Men då kör vi inte fredag, vi tar bitar av, menar du? Höj lite då. Men prova. Det är roligt. Höj lite då, fan ska vi inte vilken. Det gör du. Första gången trycker på en knapp. Du kan nå hela bordet nu. Så, sänk den lite nu. Hela vägen. Sänk, ta den och sänk hela vägen ner. Den, så vi har den längst till höger. Och stäng av den. Tryck på knappen. Varmt välkomna. Nej, den funkar stenbra sådär. Då. Det gör den. Sådär, vi har med oss en... Gurka, jag vet inte vilket nummer det är nu, det spelar inte så stor roll. Det har varit med så många gånger, det har blivit en standard nu att ha med dig. Det låter tvåsiffrigt där, men vi går väg. Tryck då om du vill trycka, kör. Jag tänkte det passar skitbra in, vi har Gurka med oss. Okej, men kör han då. Låt mig presentera All Over Again. Hejdan. Greve Conny. Så sänkt han. Jag minns, vi poddade en gång för länge sedan, när vi bjöd med en lyssnare. Men jag tänkte, den här jäveln, han har koll på vad som har hänt runt om i världen. Och monetärmekanik och naturresursflöden, som vi brukar prata om. Men det gick åt helvete, för han satt ju och lyssnade eller poddavsnittet om. Då var det någon du kände. Fagge, shoutout till Fagge. Så det, han gjorde ingen succé när han var med. Nästa gång så tänkte jag, Liljeburen här nu har med sig ett helt jävla infanteri med frågor. Han hade ju det när han skulle varit med. När Gurka var med, fast vi ställde in det. Det gjorde vi. Sen var han med igen, då kom han inte med, han var inte påläst då heller. Han kom med frågor som var orelevanta, gjorde han. Ja, typ som skit bara. Ja. Ja. Sen så idag fick jag uppdraget igen och tänkte jag ska plocka med mig någon som kan komma med relevanta frågor. Så jag tänker att han har fisken här och lägga min egen ribba. Amen. Fisken, men lillebrorsan, du är med också, du... Ja, precis. Jag är ansvarig över att trycka på knappar idag. Ja, knapptryckaren. Det är bra. Annars hade ju Krille en bra ingång för idag faktiskt. Jaså? Ja, han ville prata om meningen med livet. Ja, vad är meningen han ville med livet? Liksom mjuka upp det lite grann. Ja, ja, what's the meaning of life? Ja, du, det är upp till individen det. Ja, såklart. Nej, det är inte såklart för alla. Det är många som letar efter en objektiv mening med livet. Det är möjligt att det finns, men jag har inte sett någon. Jag pratade mycket om det där att bli din bästa version. Att alla har ju sin egen bästa version att bli. Det måste ju också vara typ, en typ av mening med livet. Du kan göra vad som helst till din mening med livet. Precis vad som helst. Varför skulle du inte kunna det? Större frihet än så, det kan man inte få i det här universumet faktiskt. Exakt. Men vad är din mening med livet då? Att leva. Ja, jo. Ja. Bara leva. Bara leva. Skulle helst leva gott också. Med gott menar jag inte nödvändigtvis lyxbil och grejer. Jag menar att man ska må bra. Ja, exakt. I grund och botten. Ja, det är en svår fråga, men det är väl det alla vill. Nej, egentligen inte. Var glada liksom. Ja, visst. Den är så svår som man gör den. Och precis som du säger, alltså, det där är någonting man kan säga. Jag vet precis vad alla människor vill. De vill vara glada. Det finns ingen som vill vara ledsen. Om du frågar många... människor om du kan välja, vill du vara glad eller ledsen just nu? Alla vill vara glada. Varför är det då så många som väljer att må skit? Ja, de väljer ju naturligtvis, men det är ju omedvetna val. Det handlar ju om medvetenhet till slut. Vanor måste det vara också, vad man är van med i sitt liv. Om man kommer ifrån kaos och stress och kanske är lätt att hitta tillbaka till samma... Visst, vanor, men de flesta vanor är absolut är tankebaserade ändå liksom, och du har tankestrukturer som är vanor. Ja. Sen har folk lata också. Alltså, de här gör något så i helvete. Det är det jag menar med, för att det är ju väldigt enkelt att må dåligt. Ja, det, men å andra sidan, det är enkelt att må dåligt, ja. För det är enkelt att tänka sig dåligt. Det måste vara lika enkelt att tänka sig att må bra. Varför är det inte så? Det krävs jobb oftast för att må bra.
Det krävs inte så mycket jobb för att må dåligt. Det krävs mindre jobb för att må dåligt. Ja, det gör det. Mindre insats. Ja, men nej, det köper jag. Ja, det kan jag eller, menar... Fast egentligen inte, för det är så här också. När du föds in i den här världen som pytteliten så här, då är du glad. Sen lär du en jävla massa saker och sen lär du att bli ledsen. Kanske då han fick ligga på Maggans bröst och förstår hur det jävla CP. Men det är alltid lättare att se vad man saknar än vad man har. Ja. Alltså det är klart det är lättare att tänka bäst. Det, alltså i grund och botten handlar det om de här känsloskapande värderingsgrunderna. Alltså de tankestrukturer vi har som beskriver världen för oss. Hur vi förstår världen. Och där ingår inte minst vår egen självbild. Mm. Inte minst den. Faktiskt. Men jag tror att mitt så här normaltillstånd är att då mår jag inte så jävla bra. Men om jag tränar och gör de här måstena, då mår jag istället stenbra. För mig är det väldigt, väldigt tydligt när jag har missat att göra de här behoven. Det är ju inget att undra på, men den fysiska kroppen är byggd för att inte sitta still. Nej, så kan vi säga. Ja. Om inte den rör sig så bäckar den igen. Naturligtvis kommer det påverka ditt mående. Det är ju ganska uppenbart. Men alltså, det är likadant åt andra hållet. Du kan ju träna sönder det här. Ja. Det här med träning, alltså, det är precis som med allt annat i livet som jag ser i alla fall. Det handlar om balans hela tiden. Men om du övertränar eller undertränar eller du går sönder vilket som, du måste försöka hålla balans. Ja, det är en standard jag har gjort i många, många år. När jag väl kommer igång med att träna så går jag ju all in på det och blir dretdålig istället. Ja, det är just... Men nu har det funkat bra länge. Nu får jag liksom ut... Du blir ju äldre och visdom är ju hela tiden. Ja, det... så... Till och med du. Ja, jag tror att i mitt fall så är det någonstans att jag tror att 35, det börjar det på riktigt. Varför just då? Hur gamla är ni? 25. Det är 3. Du är 11 tre gånger du, Erik. Ja, exakt. Okay. Jag är 11 tre gånger det, ja. Ja, ni är jämnåriga allihop. Ni är strax över 30. Eller? Jag är 27, ja. Jag fyller 27 i år. Ja, du är 27. På riktigt? Men du och ni är strax över 30. 28. Ja. Och du är 28, nej, men man blir ju äldre, visare, klokare. Ja, ja, absolut. Ja, det, jag fyller ju 60 år. Så jag har ju varit här lite längre än er. Och den enda fördelen jag har är gentemot er. Jag har varit här lite längre, så jag har lite mer erfarenhet. Ja. Och det är intressant att säga, det är närmare 40. Så där. För det, i det här landet så heter det 40-årskris. Naturligtvis är det en kris. Det kan inte vara något annat än en kris. Men det är så här. När du väl är 40 år gammal, det är första gången i ditt liv som du har 40 år att titta på. 40 års upplevelse att titta på. Och från det dra slutsatser, känna igen mönster du håller på med, upprepningar. Och så. Det kan du inte göra när du är 20. Inte lika bra som du kan när du är 40 i alla fall, va? Ja, men Krille koncentrerar sig noga så tror jag han kan. Ja, det är inte omöjligt. Vad tänker du alla säger? Det är min erfarenhet av det hela. Liksom. Det är möjligt att eran kommer skilja sig. Men jag tror många håller med om detta som har kommit upp lite ålder. Va? Runt 40, det händer en massa saker. För du har liv. Och du har erfarenheter helt enkelt. Ja. Nu kan du börja dra lite slutsatser. Här, och... Men det är inte vanligt för folk som är i 40-årskrisen, om vi kallar det, att... Det är då man börjar reflektera på saker, ja, man visst. Borde ha gjort. Du har ju liksom inte, hur fan skulle du kunnat reflektera på 40 års liv när du har levt 20 eller 30? Det tar tid att uppleva saker. Sen tar det tid att förstå det. Men det kanske är som du sa, det är då någonstans man faktiskt börjar att reflektera. Uh-huh. För jag tror ju att många känner ju att man vill göra någonting för sig själv. Alltså, jag önskar att jag var en sån som hade vågat gjort det. Jag borde ha rest dit och allt vad det är. När man är 25 kanske man tänker, jag har inte råd just nu, jag gör det sen. Ja. Sen när man är 30 och tänker, fan, jag har inte... Alltså, man har alltid de här spärrarna, men när man är 40 så är det, fan, jag har inte gjort något. Mm. Alltså, och då kommer det här, shit. Precis, och nu är det för sent, nu gör man inte. Hela tiden. Ja. Det... Ja, jo, men det, är ju, det funkar ju för dig och det är ju ändå bra... Det är ju nice. Har du? Men för just ordet framgång har jag reflekterat lite över. När man tänker framgångsrik i våran, alltså... I Sverige då får vi väl säga. Då tänker vi oftast, alltså bara det materialistiska, att det är framgång. Men framgång kan ju vara mycket mer än bara alltså att man har mer så att säga. Man kan ju liksom nå framgång. Nej, framgång kan ju vara en insikt bara. Ja, alltså jag tänker att framgång, alltså att man är i rörelse mot någonting man vill. Ja. Det kan ju vara... Framgång för en individ måste vara att alltid bli en bättre människa än vad du var momentet innan. Ja. Det är framgång. Ja, exakt. Men jag tror många fastnar vid att det bara är
pengar, materialism. De fastnar i all möjlig skit på utsidan. Ja. Så enkelt. Inte minst så fastnar de på insidan i sina egna mentala rännabanor. De kommer att ur dem. De är djupt urgröpta. Undrar vad Gurka tänker om mig nu. Så tänker folk. Och de skulle bli förvånade om de tittade in i mitt huvud och såg hur lite jag tänker. Jag försöker undvika det så mycket som möjligt faktiskt. Ja. Hur kommer det sig då? Alltså att du inte vill tänka. Det var det första jag tänkte. När egentligen har du en anledning att tänka? Alltså jag tänker väldigt mycket. Ja, så det här var väldigt lustigt. De flesta alltså, men de flesta tänker jävligt omedvetet. Men när har du egentligen en anledning att tänka? När du ska lösa ett problem. Ja, när du har någonting, en situation som behöver... Alltså för att nå min framgång. I övrigt, men har du inget problem du behöver lösa direkt, vad fan ska du då tänka för? Upplev det som är istället. Mm. Ja, men det... Ja. Du kan jag tänker ju väldigt, väldigt mycket, ja. Nej, men det gör de flesta. Alltså, men jag menar, jag är ju mycket i jag vill vara. Det enda sättet att vakna upp i den här jävla självhypnosen vi kör med våra tankar, det är att bara observera dina egna tankar. Vad du överhuvudtaget gör det. Men vanligt är ju att människor inte hinner tänka. Alltså man jobbar 7-4. Givetvis systemet är ju självgenererande på det sättet. Självupprätthållande. Ett system som inte gör så många som möjligt, i alla fall att de upplever att de är beroende av systemet. Det systemet kommer inte att överleva. Och ett system som är byggt på enskild vinstmaximering överlever inte människor som får tid över att tänka, är det här så jävla bra för alla? Så är det. Därför måste systemet helt enkelt hålla individerna så jävla upptagna med sitt lilla. Och då vi kan komma in på Erik Villander igen då. Ja. Why not, Anna? Skriv kort, skriv rakt, skriv enkelt, skriv på svenska. Innan du skriver så tänker du. Tänk kort, tänk rakt, tänk enkelt, tänk på svenska. Med andra ord, här ska vi inte ha en befolkning som ser några större perspektiv. Det ska vara kort, rakt och enkelt. Inte mycket längre än näsan. Och här är vi då. Avtalsockuperade av USA. Och vad innebär det? Ja, det innebär att vi har avtal med USA att de har militärbaser här. Det finns två sätt att vi kan ockupera ett land på militären. Antingen invaderar du dem, eller så skriver du avtal med dem. Vad tänker fisken om det här? Ja, fisk. Vad tänker du, fisk? Jag är lilla Sverige, alltså i militären. Prata i micken. Ja, men jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det gör jag. Håller nej, med. Men då kan jag fortsätta. Ja. Det är inga problem. Men Sverige går ju med militären, alltså. Vi har inte riktigt försvar. Jag tycker NATO... Sverige går med i NATO, nej. Nej, det är bra. Nej, jag tycker det är onödigt. Men går med i NATO, ja. Ja. Ja, det är dumt. Jävligt dumt där. Ja, det kan man ju tycka vad man vill om. Men nu är vi med sen klockan 17.00. Är vi? Ja, nästa. Sen idag. Ja, vi är med nu. Ja, sen idag, ja. Kände du inte att du gick med? Och för säkerhets skull... Ja, jag är med nu. För säkerhets skull så ska Biden hålla ett tal till nationen i USA imorgon. Och då är Kristersson här borta och lyssnar också. Det kan ju bara bli bra tal. Samtidigt som detta sker så ska både Tucker Carlson och Donald Trump hålla livesändningar och kommentera Joe Bidens tal. Oj, vad fett. Det är popcorn-dags. Så enkelt är det faktiskt. Ah. Mm. Men så här då. Nu har vi konstaterat då att USA, nu är vi med i NATO. Men, så Turkiet... men för säkerhets skull, så om vi inte hade kommit med i NATO, så har vi även bilaterala avtal med USA. Och de innebär alltså att USA har nu 17 stycken baser här i Sverige. Och USA ockuperar inte något land om de inte vill ha någonting, eller? Så är det nog, va? Vad vill de ha? Vad finns det i Sverige som de kan tänkas vilja ha? Jag har ju pratat en del. Telia? Ja, visst. Inte så mycket Telia kanske. Nej, men telegram. Alltså telekom. Vad finns menar det här liksom? Men vi har en globalistfamilj i det här jävla landet. Det har vi. Ja. Nej, vi är verkligen med i NATO. Shit. Grattis, Peter. Ja, grattis. Men jag vet ju att det var hangarfartyg från USA här. Var det förra sommaren? Det är nog 3 år sedan nu, va? Kursarch, ja. Kursarch? Kursarch. För det måste ju varit starten av det här. Det hände ju en massa lustiga saker och jag pratade om det också. Det var ju då flaggan inte gick upp på kastellet. Ja, just det. Och sen hade vi en NATO, eller en amerikansk general här och sålde patriotsystem för kors och tvärs. Och så var ju Magdalena och hälsade på ute på den här jävla
flygbåten, ja. Sen de drog in hela vägen till Stockholm. Det var inte förra året då? Nej, det är 2 eller 3 år sedan. Ja, tiden går fort då. Ja, ja, det gör det. Jag brukar prata lite lätt sådär om att kriget borde ta slut och se vad folk säger. Men många tror ju att Saab och allting är staten. Så har det skitbra att kriget fortsätter och tjänar staten massa pengar. Ja, de är ju fast det är ju privatägt, säger jag då. Men sen är ju det också liksom. Alltså, ja, men det där är så jävla svenskt och ärligt talat att det får mig att vilja spy folk i ansiktet. Om inte vi säljer vapen så gör någon annan det. Ja, men låt dem göra det då. Men det är ju kul att du kan sova gött. Mas. På andras död. Ja, det är ju sinnes. Ja, ja, det är så jävla dumt. Så liknar fan ingenting. Alltså. Ja. Alltså, det är äckligt, ja, ja, faktiskt, att se och höra. Men Sverige gör bästa vapen också i hela världen. Ja, det gör de och det har vi gjort länge. Alltså, den svenska affärsidén har varit att vara neutral och sälj vapen till alla sidor. Och när man har det som affärsidé så kanske man ska fråga sig, alltså, vänta nu lite. Om någon har det som affärsidé att sälja vapen, då kanske den är intresserad av att starta konflikter. Ja, skulle det kunna vara så? Jag menar, okej, okay, man har det här vapen, är inte skitsvårt, men va? Till vilken nytta ska vi göra vapen? Det har ju aldrig vapen till något bra. Nej. Samma sak, och det, som är extremt märkligt är att det är ingen som har en krigsindustri, utan alla har en försvarsindustri. Mm. Så ingen jävla krigar, utan alla försvarar sig. Det är så jävla intellektuellt hjärndött som man svimmar ju. Men som jag fick höra några månader sedan, liksom, att vapen är till för skada, inte för döda. Tydligen. Ja, ja, men så är det också. Det där ligger militärstrategi bakom det. När du är i krig och bekämpar en armé, då ska du inte ut efter att döda fienden. Du är död efter att skada dem. Mm. För då tar du massa personer. De måste ta hand om sina skadade. Mm. Så för varje soldat du dödar, det är ingen som behöver ta hand om den. För varje skada så upptar du ytterligare några stycken. Jag får bara hört att det är 5 på varje skada. Ja, vad är det? Vilka siffror. Ja. Men det är så. Ja, det är ren militärstrategi. Ja, exakt. Blir någon sköten. Det finns ingenting att göra där. Nej. Det är ben av. Den som är död är ju död, va? Just. Men någon sårar, det måste du ta hand om. Om du inte gör det så lär du snabbt få problem med disciplinen inom armén. Ja, det kan jag lova. Jag håller ju tal klockan 19 här. Mm. Klockan 19 sen håller statsminister Ulf Kristersson tal till nationen med anledning av Sveriges medlemskap i NATO. Den lille barnhandlaren. Ja, 3 minuter och 24 sekunder, 23 sekunder, 22 sekunder. Sätta på det här och... Och kommentera, menar du? Ja. Jag får fråga en sak. Det får du. Varför kör du inte iPhone? Varför? Ja. För att jag inte mupp. Man Samsung, det är för sådana här 08-er. Ja, precis. Och jag kan ju se vilken typ av människor som har en iPhone genom att titta till höger så att det är rätt lugnt. Peter har storstadskomplex, det är därför fisk. Jaha. Vad heter det? Storstadskomplex. Ja, oh, nej. Alltså, jag tänker också som fiskaren där, att har du en telefon så har du en iPhone, alltså är det dret. Det är sant. Ja, det är, ja. Det är ju inte riktigt sant, men tyvärr. Men telefonen är telefon, liksom. Jag älskar Nokia 3310 när jag kom ut. Ja, det är bra sagt. Du kunde spela Snake, menar du? Ja, precis. Ja. Och så kunde man slägga telefonen i vägen. Så det bara du bygga om då? Ja. Nej. Jag vänder törde med dem. Vadå, bygga om skar då? Nej, huset. Förstör ju med telefon. Jaha. Men jag minns, sist vi satt och poddade här så var det, då förstod jag det som att vi, det lät på dig som att du inte trodde vi skulle gå med i NATO. Att vi har försökt, det har varit snack väldigt, väldigt länge om att vi skulle gå med i NATO. Jag fattar som att det inte kommer bli det. Det kommer att säga att det bara blev. Det är också nyfiken på, vilken kompromiss gjorde vi med Turkiet till exempel? För de var väl de som stod i vägen, var det inte det? Ungern var sist. Ja, Ungern kanske var. Det är det NATO ska handla både innan och det andra. Men framförallt så kommer det handla om att vi ska skicka av JAS-gripen härifrån. Det handlar om att avväpna den djupa staten också. Hela det Ukraina-kriget har varit en stor avväpning av den djupa staten. De som är med i typ försvarsmakten som har handikapp, de kommer inte komma med i kriget om det blir så. De som är uttagna idag från, heter det, ja, militär och försvarsmakten behöver vara mer folk. Nej, klart. Ja. Handikapp, sa du det? Ja. Typ, vadå? Nej, typ, bara som jag sökte in där för att grund av det ADHD, då kommer inte jag in. Nej. Ja, jag tänker faktiskt att du kommer inte in i något försvar. Nej. Kanske är det inte sätta ett vapen i din hand. Ja, om du behöver något att övningsskjuta på. Ja. Med dum kulor. Det får vara fiskansvarig. Ja. Jag vet inte.
Men spännande då med det där livesändningen då från, vad heter han, Tucker och Trump. Jag menar, det är nice nu för tiden när det gäller media och sånt där, att man kan säga någonting och det kommer ut till folket ofiltrerat. Mm. När det går via Aftonbladet, Expressen, med dubbeldynga, så är det ju... Vem kan du tacka det för? Jag har inte minst Elon Musk faktiskt. Ja. För detta Twitter och X, som det heter. Men jag vet, jag tror vi snackade om det tidigare i podden, att det var snack om att Elon skulle fixa någon jävla AI som är kopplad till nyheter runt om hela världen. Grok. Glock. Grok. G-R-O-K. Grok. För det hade jag gillat som fan. Jag använde ju min ChatGPT och ställde mycket frågor som jag tycker är intressant. Och hade han kunnat vara kopplad direkt till nyheter, vad hände där? Så samlar han information och så gör sin bild av det, utan att det är 12 personer där och skruva i vad som sägs. Minst. Nu är det ju som det är med AI. Det är ju bara att titta. Ni har kanske hört någonting om Googles AI. Det var ju en succé. Det var succé. Ja. Berätta. Vad hände? Ja, så här, Borderland till exempel, göra bilder av Amerikas grundare, så fick du mörkhyade kineser liksom, och så var det. Det fanns inga vita människor till exempel. Massa sån här skit. Va? Och ja, det är ju bara gjort för att folk ska se och börja tänka lite grann. Och lägenot så kommer, precis som du säger, så kommer alltså Musk nu med sin egen AI. Som heter Grok, som sagt. Och det som jag tycker är mest intressant och bäst med den, som jag verkligen ser fram emot, det är att uttrycksstilen är baserad på Liftarens guide till galaxen. Världens enda trilogi i 5 delar. Det här ska bli mycket intressant och roligt att titta på faktiskt, det som kommer. Mm. Ja, för Musk var väl inblandad i ChatGPT från början, var han inte det? Ja. Men hoppa av. Ja, och de... För att det inte var transparent, eller han då? Ja, de skilde ju sig åt ideellt, kan man väl säga. Mm. Men han är väl mycket för det, alltså att det ska vara transparent, och man ska vara ärlig och en... Han verkar vara en bra person. Men... Alltså han har ju inte ens patent på Tesla-grejerna. Det är ju open source. Ja, det är ju skitbra. Ja, ja, ja. Det är ju intressant det här med patent och Tesla faktiskt, och Musk. Och han såg ju det en gång. Att det finns inga problem med batterier och sådär. Problemen är att det finns patent som hindrar utvecklingen. Och det är precis det som immaterialrätten används till. De tar patent på saker och ting. Och det de inte kan tjäna pengar på, eller det som hindrar dem att tjäna pengar på det de tjänar pengar på nu, det kommer aldrig ut på marknaden. Är det det skitbra systemet? Är det jättebra för samhällsutvecklingen att ha det så? Om man bara bortser från det rent intellektuellt sinnessjuka med det här, och kunna patentera en idé. Ja. Ord, tankar. Ta patent på det, och sen får ingen annan, om någon ska använda de här som jag tänkte förut, så måste de betala till mig. Ja, men alltså, när du börjar tänka på det, så man blir helt stum. Den som inte förstår det här, inte klarar av att tänka ut de enkla sakerna. Men hur... Jag vet inte vad jag ska säga till en sån människa. Ja. Det finns ju patent, men brukar de inte ha en sluttid? Nej, alltså, eller hur visst, funkar det? För jag kan inte säga att jag är jätteduktig på patenträtt. Ja. Nej, men så är det ju. De är inte för evigt, men de är ju tillräckligt jävla långa för de ska hinna... veta vad de ska göra. Det är faktiskt helt vansinnigt. Nej, jag undrar hur det sett ut. Och gissa var den här idén om med immaterialrätt kommer ifrån. Gissa om det är skandinaviskt. Är det Sverige? Ja, det kommer här uppifrån. Undrar vart vi hade varit nu då med elbilar och all annan teknik. Om det inte fanns de här patenten. Det kan du ju fråga dig. För de första bilarna som kommer i slutet på 18, bara 19, det är elbilar. Mm. Ja. De har fullt med elbilar. Och så bara swish försvann. Och in kom oljeindustrin. Det är precis som med hampaindustrin som låg i, för de är jävla många av de här elbilarna. De gick dessutom på hampagrejer, byggda av hampa, allt möjligt. Och, sådär. Och det bara försvann det också. Det finns mycket man kan göra med hampa då. Ja, ja, hur mycket som helst. Hampa kan göra allt ifrån textiler till byggmaterial via mat. Men skrev de inte på något sådana jävla fredspapper i USA på hampa? Ja, visst. Det du tänker på konstitutionen. Ja. Den är ju skriven på hampa. Och jag med det, jag tror till och med, jag för mig att de hade det inskrivet. Då många, om det var federalt eller många lagar, att bönder var tvungna att upplåta en viss yta åt hampaodling. För det var så samhällsnyttigt då. De hade ju allting. Men sen blev det bomull istället. Som kräver att de är fan med i vatten om det finns nästan. Det är jävla konstigt. Men det är ju lättare att kontrollera vattnet. Ja. Mm.
Patent, vilken jävla grisgrej. Ja, men NATO blir en skit. Jag störde mig på det, ja. Vad innebär det då? Det innebär att NATO kommer att försvinna nu. De gräver sig ner. De är obsoleta. Alltså, varför finns obsoleta? De ens... Obsoleta? Överflödiga. Men varför kommer det att försvinna? Varför finns de ens kvar när deras motpart... Enda anledningen till att de existerade var för att Warszawapakten fanns. Den försvann 1991. Varför finns NATO kvar? För att Ryssland finns kvar. Ja, men Ryssland är inte Sovjetunionen och absolut inte Warszawapakten. Nej, men jag tänker att de har det som ursäkt att nu ja, är det kvar. Jo, naturligtvis. No, men finns det ingen fiende så behövs det ju ingen försvarsallians. Så enkelt är det. Du måste ju ha en fiende. Det är klart att det blir Ryssland. Ja. Där ligger ju naturresursflödena. Eller naturresurserna, ska vi säga. Så det är förmodligen därför det finns kvar? Då, ja, det är ju så. Men, ja, men hur svårt är det att förstå det? Varför är det ingen som förstår något då? Nej, jag vill inte ha mig i NATO. Fan. Nej, jag är inte så jävla intresserad. Alltså, jag tycker det här med militär är en jävla dålig idé överlag. Sådär. Det där med krig och sånt, jag tycker det verkar kast faktiskt. Ja, det är dåligt alltså. Ja, gynnar ju sällan de som du, är men i du krig. Men du gillar ju konkurrens. Jo, men det betyder och inte att jag... Men krig är den ultimata konkurrensen. Jo, men det är bara för att jag gillar konkurrens och gillar ja, men då kanske vi inte ska ha samhället. Så du kanske inte ska ha konkurrens som är inte grundpelarna i samhällsutvecklingen. Men jag tror att med konkurrens så kommer det förbättring. Det tror jag. Vi har kommit hit. Är du svinnöjd med allt ser ut eller? Alltså, nej, inte svinnöjd med allt, men nej, mycket men skulle jag säga. Ja, men det går nog snart över, ska du se. Ge det här året. Ja, men om det inte finns konkurrens så finns det ju ingen... Då finns det samarbete. Tycker jag. Samarbete, ja. Men samarbete kan ju finnas då om finns det finns konkurrens. Ja, men det kan, ja finnas... det kan vara så här, för du kan inte konkurrera utan samverkan. Men det finns väl nivåer inom... Jo, det alltså, jag fattar vad du menar med konkurrera. Jag gillar ju att träna med dig, för du är ju störande liksom. Då vill jag lyfta mer än dig, det blir ju konkurrens. Ja. Men vi behöver inte skjuta varandra liksom. Nej, det är ju... Det, så en viss typ av konkurrens och det där, det är klart ja, att det är exakt. Nyttigt. Ja, jag ville komma dit. Ja, tävlingen i det. Säg att du vill veta vem som är bäst på att brottas. Ja, men gör ett jävla regelsystem. Konkurrera ut. Ja, exakt. Alla läser reglerna är med på det, inga problem. Ja. Men du kan inte driva ett helt samhälle på konkurrens. Det är hål i huvudet. Så det bara vissla om det. Och som sagt, vår yttersta potensen av konkurrens, det är fria marknaden. Det är det fria kriget. Jag tänker, hur mycket olika typer av patent kan det finnas inom läkemedel? Hur mycket som helst. Liksom det här, då kanske har svaret på hur mycket som helst. Ja, det men det är patent som sitter i vägen. Ja, och inte så mycket patent som är liksom att ingen vill se miljardmarknader försvinna. Ja, nej, men alltså, exakt. Men du har typ diabetes på grund av patent då, kan man säga. Alltså, jag är helt övertygad om att hade det inte varit pengar som styrde så hade ju diabetiker inte suttit med det här trött i Piggelin öga nu då. Nej, Piggelin hade sålts ännu mer. Ja, det... men jag har en intressant, vi har inte haft så mycket tid på sistone att läsa om det här, men kung Charles... Han har ju sagt att han inte vill ha vanlig klassisk cancerbehandling. Okej. Okay. Det är ingenting som du har... Nej, okay. Jag har bara hört att han är diagnostiserad. Ja, och att han sagt men att... Men fin, han kanske ska få tjäna som ett exempel för att det finns fyra nya grejer på gång. Alltså. Ja, för att han har ju cancer. Jo, men ska han göra en stiv jobb? Nej, så han har sagt att han inte vill ha kemoterapi. Mm. Han, alltså, och sen att han vill ha något annat. Men vad betyder det? Att han är Steve Jobs äter frukt. Jo, men han är ju kungen. Han kommer ju inte äta frukt. Ja, det vet inte. Ja, men han... Steve Jobs gjorde det och han hade Apple. Jo, men han har inte kungligt hov och grejer bananer bakom sig. Därför han har frukt. Jaha, Apple. Ja. Och sen så vet jag inte om det är en meme eller inte, men på hans inkröning så går ju limannen bak. Jo, nej, det är... Är den på riktigt? Ja. För det är också en sån här, varför gick limannen där? Mm. Ja, ni har sett det så är det svårt att se, men... Det var på Light TV, liksom. Ja. Så det, ja, visst. Ja, det var kung ett par år till så är det någon ny sen, så är det. De kanske vill avveckla kungahusen också, tänker jag. Ja, det är de tvungna. Alltså hela det här skuggbanksystemet då, det är ju alltså det engelska kungahuset som har... Jurisdiktionen över City of London och sådana grejer som folk... Nej, City of London, där har inte kungafamiljen. Där har de mindre att säga till om sig. Uh-huh. De måste be om tillåtelse innan de får gå in där. För det är en suverän stat, där har inte kungen. Men är det inte samma sak? Har inte USA också en sån här egen... Washington DC och DC, eller hur är det? För det finns tre stycken statsstater, kan man säga. Det är alltså Vatikanen, det är religionen då. Ja.
Sen har du City of London. Ja. Vatikanen är väl ändå en bank? City of London. Nej, Vatikanen är påven. Jo, men Vatikanen har en bank. Ja, sen har du som sagt, sen har du City of London. Det är bankerna då. Och sen har du politiken i Washington DC. Men det är inte riktigt sant längre. Att för mycket av den ekonomiska makten försvann från City of London till Wall Street efter andra världskriget. Då, men är liksom... är det en egen ett land där också då, Washington DC? Ja, det är ju en egen. Alltså distriktet, går det som en egen delstat där då, eller? Nej, det är inte en delstat ens. Det är det som är. Hur fan funkar det då? Det är en främmande entitet på jag vet inte riktigt hur. Men det där kommer vi få reda på. Ja, håller de på att bena i där borta och det kommer att komma. Vi startar ett land, Erik. Vi utgår härifrån. Tror jag det? Ja, Land of Judiths. Ja, lycka till och försöka. Alltså man borde ju kunna skaffa ett land om man är tillräckligt många som på Las Vegas gjorde ju det. Han är Ronald Lund. Han startade källaren ner på Drottninggatan. Men nu är det så med ett land. Alltså det är då örkare. Du får lägga fan att bygga om så mycket mer. Bara snickare. Men det brukar jag tänka på den stadsplaneraren som är i Karlstad. Det är ju någon som påminner om mig. För han bygger om konstant han. Ja, han är full också på jobb. Grejen är att de är tvungna. Eftersom du har ett monetärt system som hela tiden kräver nya skulder. Ja, just det. Ja, just det. Du får lånas mer. Ja, du måste hela tiden spendera. Och du måste spendera mer och mer och mer och mer. Det blir bättre och bättre och bättre. Man kan ju tycka det. Då har du allt du behöver om du börjar lösa på roller. Man kan tycka så, Peter, ända till man förstår att för varje lån som skapas så ökar inte direkt återbetalsmöjligheterna. Tvärtom. De är mindre och mindre. Alltså. Räntekostnaden ökar för varje lån du skapar. Jag hade ju förväntat mig att det skulle att det skulle ha gått sönder långt innan vad det har gjort nu. Alltså nu med ränteökningar borde det liksom ha spruckit hårdare eller tydligare. Det har gått sönder för länge, länge sedan. Men det här motverkar. Men om ens hälften av det är sant som jag säger, de djupa ståten, dess kärn och allt sånt där. Men hur fan, nu håller det på att plockas ner uppenbarligen. Tror de kom på det förra veckan och så nu plockar de. Nej, det här har planerats decennier. Innan det kommer så här långt. Och man kan väl säga så att säga, om det nu är motverkande krafter. Det finns en djup stat och det finns motverkande krafter. Djupa staten har ett fysiskt centrum. En landyta. När de motverkande krafterna besätter den landytan med militär. Då är det långt gånget i den här motverkan. Det är helt säkert. Men det är inte framme och det är inte färdigt. Och det finns fortfarande massa bomber och skit kvar. Och allt det här kommer dessutom förr eller senare att leda fram till en global kärnvapenkonflikt. Eller hot om global, det kommer inte bli något. Men det kommer att spelas hela vägen dit. Det är helt jävla, det måste bli så. Det har till att spela schack i decennier låter det som. Ja. Drag och motdrag. Och inte bara schack, det är 5D-schack dessutom alltså. Man ska väl säga att det har inte gjorts utan datorer och AI heller. Det är också helt säkert. Jag är nyfiken på vem det är som är liksom konst, eller vem som har kommit på det. Ja, det är en bra fråga. Han har liksom fört över det till sina barn, sina barnbarn. Det måste ju vara... Det är väl mer regeringar som vet hur det funkar. Och sen så om vi alla här är ett varsitt land. Ja. Och så är gurka liksom fienden, om vi säger. Om vi då har diskussioner, alltså... Han där har massa kontroll över oss. Mm. Gör det oss till djupa staten. Ni har diskussioner på kanaler. Han är djupa staten. Ja, och ni har diskussioner på kanaler som jag kan lyssna på hela tiden. Jag kan höra allt ni säger. Och ni ska motkämpa mig, motverka mig. Lycka till. Då blir man ju rätt rökt. Men man kan ändå säga ta det. Berätta för sina nya folkvalda. Då. Ja. Att de sen vet om att han där är djupa staten. Men du kan inte säga någonting om det. Då kan man ju ändå försöka på sikt. Hur blir vi av med det här problemet? Ja, du. Om man kan höra allt så blir det ju brevduver till slut. Ja, det är ju det som är antagligen det de har behövt göra. Ja, eller paja telekommunen och ta över den. Är det ingen som kommer ihåg när Donald Trump skickade brev till Nordkoreas president Kim Kalsong? Han skickade brev alltså. Tänka sig. Hette han Kim Kalsong? Nej, det är ju inte. Kim Mon Jong heter han väl, tror jag. Men det är lättare att komma ihåg Kim Kalsong. Kim Jong-un. Ja, något sånt här. Jong-un eller Ung-un. Kim Jong-un, han har snygg frisyr och lite tjock. Ja, fast det där är, jag undrar vad fan det där är för något. Frisyren eller tjockheten. Men det är lite intressant med Nordkorea, tyckte jag. För nu växte upp på 70-talet så.
Då hade vi 2 tv-kanaler och 3 radiokanaler. Och allihop sa att Nordkorea var en diktatur. Kan man ju fundera på lite. Ja. Nordkorea sa ingenting. Men kan också, när det gäller Nordkorea, det här är fan lite intressant faktiskt. Det första västerländska landet som öppnade ambassad, eller ett av de första, det var Sverige. Efter de blev då kommunister då. Nordkorea. Ja, Nordkorea. Sådär. Och de var länge det enda västerländska landet som hade en ambassad i Nordkorea. Vilket betyder att de blev alltså skyddsmakt åt alla andra länder. USA allihop. Så all kommunikation som skedde mellan västvärlden och Nordkorea gick via Sverige. På tal om att lyssna och höra och sitta i mitten. Alltså vi är ju fucking kungar i Sverige. Vi ja, för fan. Vi, ja, visst. Men det är ju... Nu kommer belöningen snart, Peter. Fan, ja, jag menar bara att det är sjukt att ett sånt litet land som oss kan ha så mycket makt om det nu är som du säger. Det är det jag syftar på. Här har du en annan sak som är lite sjukt då. Det här lilla landet har ett så abnormt banksystem så våra banker är systemhotande på det globala banksystemet. Den delar du utvecklar det, du? Ja, det är inte jävligt hyggligt av större länder. Och tillåta det här lilla landet att bli systemhotande. Den tillät vårt lilla, vårt land, vår banksektor växa så stor. Så, eller märkte de inte det? Eller vad? Vi sa JAS Gripen, bank, tack. Mm, och så var det kört. Jag tror de är en sån här Global Eye i så fall. Det kan du googla om du vill. Jag precis säga, vad är det? Jag tänkte på GoldenEye på genomgången. Ja. Ett flygplan så kan de övervaka och hur högt upp kan de vara. Det är en jävla tur att du är med alltså. Så det är någon vettig... Berätta bara. Det, alltså det Global är, Eye, det är, bara, det är så. Det är som en stor... Stridsledningsfunktion. Kub som sitter under ett flygplan som du kan... Alltså, superspionverktyg. Ja, okay. Som du kan vara hur högt upp som helst. Med jag har en sån. Nej, det är inte bara superspion. Det är en stridsledning. Det är en sån där plan som åker. Det är ju typ med alla coola filmer nu för tiden. Så ja, men jag ser inte kuben. Men det, du ser ju på toppen. Ja, det är väl det under är ju... också, tror jag. Den det grejen är ju ingen på... kub. Det där är ju ett Pringles-rör. Vad ser jag? Vad ser jag? Ja, men det är ett superspionverktyg. Ja, men alltså, det blir ju så, för att om du har all kontroll i hela världen, vilket land kommer ha bäst militärindustri? Sverige. De som har mest information och hindrar andra från att ha den. Ja. Det är klart att man alltid är ett steg vassare än fienden. För det kan ju aldrig hända att man blir utklassad. För om nu djupa staten har kontroll, då måste ju det landet vara säkrast. Alltså, det är ju ganska självklart. Ja, vi är ju uppenbarligen inte det längre. Så nu börjar de väl, som man säger, att komma och nosa på oss och ha sig. Ja, men de, som Gurka säger, har ju det här pågått under det rätt lång tid. Vem ska komma hit? Och sen har ju internet varit faktorn som gör det möjligt. Mm, hade vi inte haft internet så hade vi varit... Alltså, då hade aldrig ingen vetat någonting. Det är därför det är först när internet, först när informationsrörligheten är tillräckligt och horisontalplanet som det går att göra något åt detta. Ja, men det moderna krigets beståndsdelar, det är 5% kinetisk energi, alltså det som smäller militären. Sen är det 15% ekonomi, sen är det 80% informationshantering. Då är det ju ganska bra att ha koll på telekominfrastrukturen. Många förstår ju inte att krig inte är som det var förr. Nej. Vilket jag, alltså... Det kallar 50 generationens krigföring kallar vi det här nu. För det, som det är som... Många människor tror fortfarande det är skyttegrav. Ja, det är det, det liksom. Jag menar. Hur kan man vara fast? Bara sluta nu. Det... Då har vi varit i krig länge då. Du, alltså, jag skulle vilja påstå att andra världskriget aldrig slutar. Folk, folk fattade inte bara. Vi har aldrig upplevt fredstid. Det har varit krig, de är fan. Jag tror första världskriget var värre än andra världskriget. Bor man med? Hur mäter man lidande liksom? Jag säger inte emot det, absolut inte va, men hur fan mäter man lidande? Ja, antal som dog då eller? Ja, det var det ändå. Ja, eller att de hade mer sämre vapen på första världskriget. Ja, mycket sämre. Skador och sån skit. Första världskriget, de var på med stridsgåsor och skit ju, det kom land också för mig och det är jävligt. Men vad har media sagt någonting mer om, vad heter det, ryssen i Sverige hit och dit? För det var ju några veckor sedan det var... Ja, men Sverige kan bli i krig hit och dit och det var lite snack om men det. Jag skulle säga att det dog ganska fort. Jag har inte hört någon prata om det. För, kan någon tala, alla är överens om ryssen är fienden, Putin är galen. Ja. That's it, va? Kan någon tala om för mig som hävdar detta, vad vill Ryssland ha ifrån Sverige? Varför vill de ockupera ingenting Sverige? Ingenting har vi ryssen tar från oss.
Vi har ingenting. Ja, men det, sådana fall... Alltså, alltså, vad vill ni? Seriös fråga, vad vill? Vad, om, har vi gjort någonting kanske? Om det, inte, ja, men om det inte finns någonting för han att hämta det, så är det bara penisförlängaren att han kan göra det då. Det är väl ja, då är det argumentet kvar, ja. Ja, exakt. Putin är galen. Ja. Därför är han president över jorden tytast, för han är galen. Ja. Ja, men så kan det vara. Det var svenskt. Ja. Det är allt jag kan säga. Ryssland är för övrigt ett av de få länderna, kanske det enda i hela världen, som är helt självförsörjande om de vill. De har allting de behöver, naturresurser och all personal eller alla människor de behöver för att kunna försörja sig själva. Och det har de ju kunnat bevisat nu de senaste tre åren. För folk har innan inte... det kommer, när de väl kapade av Swift, då får ryssen smaka. Det hände ingenting. Jo, det hände faktiskt massor. Vad som hände? De blev bortsanktionerade från det valutafinansiella system som nu havererar under sin egen skuldbörda. Och vad gjorde de istället? De drog igång ett nytt med BRICS. Var inte 1500-talet, 1700-talet vi krigade mot vet du, Ryssland? Sverige mot Ryssland. Ja, 1700-talet. Vi har ju krigat för fan flera hundra år med dem. Frågan är vem som har krigat med vem egentligen. Men däremot, den landsgräns det har utkämpats mest krig om här i världen, det är den mellan Danmark och Sverige. Mm. Finns ingen landskrämt som det har kämpat så många krig. Där förstår inte heller folk varför. Folk bara trott att det var personagg. Ja. Men när man väl förstår att kan det ha med tull att göra? Då det, kan, det folk, med, kan det ha med materiella tillgångar, naturresursflöden, handel, tull som du säger. Mm. Det skulle kunna ha det. Det har nog mer med det än religion. I alla fall. Precis som Israel. Ja. Det är bara att ta upp en karta och kolla. Ja, och så spela något dataspel någonsin som handlar om krig, så lär man sig allt sånt här. Ja, ja, visst. Alltså, så är det också. Och det ska du nog inte tro att de har missat, de som utvecklar tv-spel. Det kommer komma massa spel som visar en bättre historia. Det är du. Massa spel, Erik. Hör du? Vi kommer ha fullt upp i höst, du och jag. Mm, massa vi kan ha LAN här. Ni kan nog ha fullt upp, men inte med en stort LAN är på studion. Ja, spelar fick... Fortnite. Nej, för helvete. Big Hod. Eller Sias. Ja, nej men på tal om att, som du sa, ja, Putin är galen och Putin är hit och dit, bla bla, där man har fått höra längre nu. Det är ju många gånger jag hört att folk säger ja, Putin hit och dit. Jag bara, vet vad, jag har ingen aning, jag lyssnar inte på media, jag har inte tid med det där. Däremot, men man vill då bara snabbt där då. Han ställer alltså upp på långa utfrågningar som håller i 5-6 timmar. Ja. Det var lite och ta frågor för alla. Kan du tänka att det är Kristen som gör det? Nej, Joe Biden. Han var ju med hos den där Tucker Carlson. Är det någon som har sett den? Ja. Putin och Tucker. Ja, exakt. Ja. Jag började kolla på den, men jag klarar inte sömnet av det. Ja, men alltså, det blir ju alltså... Han pratar ju fan på ryska. Ja, det är sin del. Men sen är det och så också... var det någon som översatte det. Ja. Jag bara så här... Örk. Alltså. Det var en bra intervju alla fall, tycker jag. Alright. Ja, det var mycket bra intervju. Kan du tänka dig det ska gärna att ryssen pratar på ryska? Ja, jag hade tänkt mig att han kommer att snacka engelska den här. Varför skulle han göra det? Varför inte? Så att jag fattar den. Ja. Då hade du bättre översatta tolken. Ja, fast, nej, men det var bara örk att se på. Ja, jag har inga problem. Men det handlar om intressen. Att du och intresset kommer så mycket av kunskapen man har och här. Sen förstår jag att det inte är det roligaste att lyssna på den. Alltså. Nej, alltså jag tyckte det var roligt på det sättet så att det går uppskrattat, men jag tyckte det var oerhört intressant. Ja, men det var en bra... Mycket, mycket bra. Vad sa han då? Rassi, rosi, rosi, rass. Men... ja. Alltså. Men var det inte också därför som alla de här, vad ska man säga, legitimerade medierna hängde ut Tucker Carlson som icke-journalist också? Just för att han fick den intervjun och ingen annan fick den. Alltså igen, det är ju så det är så regisserat så liksom ingenting. Man kan ju säga när det gäller Tucker Carlson, det är inte så, han är alltså den mest populära tv-hosten som Fox har, och han har som mest 3 miljoner tittare på avsnitt. Sen får han sparken, det är bra, den mest populära, han får sparken. Det tar ett tag, han drar igång sitt eget, han går ut på X liksom. Den här intervjun med Putin har sett så var över 200 miljoner människor. Oh, det är ju för Fox det. Jesus. Det och det är bara bidde så liksom, det är snäppet bättre än våra siffror skulle jag säga då. Lite. Senaste vloggen. Det är ju... nolla mer än andra. Så nollar spelar ingen roll. Liksom, det här avsnittet ska du få se. Tack Karlsson. Ja. Sug min kjär. Ja. Ja, jävlar. Putin. Jag tycker han är kul, ja. Tycker jag med. Putin. Putin. Ja, nu är det. Man skiter i, ja. Vi sa det lite roligt att trycka på det.
Höjda lite. Spaken längst till höger. Så kan våra lyssnare få nysa lite. Det räckte så. Ja. De är ju lite tryckvänliga om de färgerna. Det ser ut som godisar som bara ska... Ja. Egentligen vill man slicka på dem. Ja. Jag gör det. Nej, du har haft dina fingrar på dem. Så det kommer smaka röv och pigelin. Ja. Ja. Möjligtvis lite insulin också. Den rosa knappen där det går. Det är så. Ja. Jag smakar lite jordgubb. Det är bra att du har testat. Nej. Nej. Så ja. Jävlar. Ja, det var ingen som hade något mer vettigt om det som händer i världen. Nej, men jag tänker på... Jag kan fortfarande inte släppa att vi är med NATO. Fan vad jag stör mig. Vi är en nötskal. Ja, men, jag menar att det har inte varit någon direkt hur ska vi annars kunna ge bort våra JAS-plan? Jo, men jag menar, ett sånt stort, det är ändå ganska... Vi ska inte ge bort, vi ska sälja om så fall. Nej, för helvete, vi skänker dem till Ukraina. Ja, det är bra. Men jag tycker ändå att det borde varit en folkomröstning på en sån grej, i och med att det är ganska... Du får lära tycka vad du vill. Jo, men... Det står där helt fritt, liksom. Jo, men det är så här, det är noll demokratiskt och bara så här, okej, nu gör vi så här, boom. I en valutaregim, är det noll demokrati en sån? Det var konstigt. Ja, det är det. Det är det jag menar. Det borde tror du på demokrati? Ja. Är det så då? Ja, så vi får ju rösta en gång per år. Så ja, det är demokrati. Du får rösta var fjärde år och det är demokrati. Ja, det tycker jag. Jag har alltid tänkt att det där är största hittepå. Nej, jag tycker inte att det... Jag menar bara att det blir ju tydligt att det inte är en demokrati när de gör sådana det kanske grejer. Är det som är poängen, Peter. Det kanske är dags för folk att se det här. Det måste tydligen göras något helt otroligt tydligt för att folk ska fatta vad fan det är de ser. Jo, men jag är medveten om att inte en demokrati vi lever i. Jag menar bara att nu blir det ju supertydligt. Vad är ens en demokrati? Ska vi försöka definiera en demokrati? Vad är en demokrati för något? Ja, det folket styr skulle jag vilja säga. Ja, alltså rent etymologiskt och rent ordmässigt så blir det ju folkstyre. Ja. Det är vad det betyder. Finns det något sånt? Och jag menar, i det här landet, här ute, vad står det här folkstyret genom folkvalda? Eller hur? Ja. Och all offentlig makt utgår från folket, står det. Uppenbarligen inte, men ja. Ja, det står ja, så. Jo, det eller det hur? Det är liksom riggat upplagt det. Så all offentlig makt utgår från folket. De berättar att Ryssland tar, vet du det, Norge. De har olja. Det har ryssen också, i alla fall. Demokrati. Fäskern. Men. Folkstyre. Ja. Ja. Ja, nej, jag tappar tro. Det var fäskern. Dit han ville komma i alla fall var vilket folk. Vad definierar vad ett folk är. Vart börjar och slutar ett folk. De som bor i landet. Nej, det var det inte. Nästan. Det borde ju vara de som bor inom en... Ni som bor här. Ja, men det är ju ingen definitionsgrej egentligen nu. Nej, det är väl en ganska tydlig definitionsgrej. Men vart börjar och slutar... Ska det vara inom en viss ram? Kan man gå in i det och bli folket då och styra då? Eller vad är det landet är till för? Eller? Alltså gränsen menar jag. Det är ju, blir ju en ring. Fast nu är det ju mer en rektangel då. Du fattar vad jag menar. Så allt inom Sverige är väl ändå ett... Men alla folket. Som är här inne får styra över oss då? Eller som har blivit medborgare? Ja, men det blir ju många olika nivåer av det här nu. Det blir väl inte. Har du ett svenskt pass så är du väl en medborgare. Ja, men du får börja som hangaround. Ja, det har varit smidigt. Asylsökande. Ja, exakt. Och sen så när du är folkbokförd och har... Ett pass. Ett pass, ja. Då är du... Eller någon form av ID-handling där det står att du tillhör Sverige. Då är du ju svensk. Borde det inte då stå att det är svenska medborgare som styr landet typ istället för folket? Eller? Är inte det typ lite samma sak? Folket. Nej, det är ju lagliga papper. Inte samma är ju väldigt viktigt. Okej, nu är jag med vad ni menar, men ja. Har du, alltså lagliga papper är folket, alltid... Folk är människor, människor är individer. Ja, okej, vilka är det människor folket? Som är på en given landyta i den, de människorna som befolkar den. Det är befolkningen på en given yta. Det är allihop. Sen kan en del av den här befolkningen vara medborgare eller inte. Det är ett jävla hittepå bara med människor mentalt. Ja. Men levande människor på en given yta, ja. De befolkar den ytan, de är befolkningen, de utgör befolkningen, vare sig de är medborgare eller inte. Ord är viktiga. Och var folk, alltså det kommer från folk, det är blodsbegrepp, det har precis som man säger. Var börjar och slutar, var exakt slutar ett folk och börjar ett annat. Det är precis samma som en ras, folk eller ras, det är samma sak, det är blodsbegrepp. Någonting som jag tror kommer bli väldigt intressant framöver så är det ju AI och statistik, demokrati, vad, jag vet inte vad man ska kalla om det finns något ord för det här ens. Men alltså att allting kan man ju, alltså datorn kan ju alltid generera en bättre slutsats än vad vi ska sitta och rösta oss fram till. Förstår du vad jag menar? Ja.
Att man får någon form av statistik och dator och sen att man får den här... För en dator kan ju inte så lätt se skillnad på rätt och fel. Och då måste man ändå ha människor med och vägleda datorn, så att säga. För beslut som gynnar oss alla. Det är nog omöjligt, men ja. Jag förstår vad du menar. Ja, fast ofta kan du ju ändå träffa... Du får väl kompensera den, de få procenten som... Inte gynnas. Alltså, ja, om det nu skulle vara fallet. Du förstår vart du är på väg. Alltså, typ om du ska dra en tågräls. Då är det ju tyvärr några som kommer bo där. Ja. Ja, då måste ju du kompensera de få som bor längs rälsen. Men det gynnar ju alla som ska åka tåg sen. Pengar. Han får pengar för att rälsen ska gå där. Ja, eller... Du kan bli kompenserad. Eller han kanske får SJ-kort. Jag byter hus. SJ-kort eller? På livstid. Fast med tåg du vill får du göra det. Lätt. Bara åka. Vi betalar om vi får dra järnvägen här. Nej, men jag fattar vad du menar och det är ganska intressant ändå. För statistik brukar ju sällan ljuga. Och det brukar ju inte folk... Ja, ja, tänkte säga det är ju... någonting som de gör med... Ja, det finns ju lögn och så finns det ren lögn och så finns det förbannad lögn och så finns det statistik. Men det är det jag menar med, som är kul med AI, om man kan fråga AI och få liksom ärlig statistik på saker och ting. Ja. Det är just det problemet ligger, va? Du vet ju inte. Tänk att fråga uppgifterna om de stämmer. AI, vad, vilka patent finns? Och beror vilka det på vart för att AI är kopplat till också? Måste ju ha AI ha tillgång till alla patent. Har den inte det så blir ju svaret ord. Det kan du aldrig veta om den har eller inte. Nej, det är sant. Men hur fan i helvete funkar patent liksom gränsöverskridande då? Alltså om någon i USA sitter på ett patent, måste jag följa det då? Eller om en inne i Ryssland eller Nordkorea sitter på den? Ja, hur ska de tillämpa det på? Annars är det ju piratkopiering. Då måste ju ändå... Ja, fy fan. Det men det, alltså, det är ju finnas tillgänglig för AI att hitta informationen och tala om för oss när vi frågar den. Nej, det är mycket, det är ju bara... Så det är ju... Poster brev till varandra och talar om... Vi skickar brev till alla länder och talar om att vi har patent på det här. Det måste ju finnas någon bas. Ja, exakt. Det kanske är Vatikanen sitter alltså, det finns patentverk i varenda jävla land. Om inte man har patent på patentbasen då? Det skulle man ha kommit på. Ni får inte starta patentbasen för jag har patent på patentbasen. Fuck dig. Har du tänkt att skaffa patent någon gång? Ja. Alltså? Mm. Har du det? Jo. På vad då? Vill du veta det? Ja, det vill jag. Det är helt hjärndött. Ja. Ja. Det här är jättemånga år sedan. Första gången jag var iväg och körde frisbeegolf. Så tänkte jag, fy fan vad törligt att gå här i skogen. Jag hade väl haft en egen sån här curry. Och då spann jag vidare till det. Så vi kallade det för frisbeer. Och... Ja, det är bra faktiskt. Ja. Jag vill ha en egen... Jag vill säga alla grejer som du pysslar med så är det just frisbeegolf som är noll intressant. Ja, men det här alltså, det är shit, Lia kanske, hon var jätteliten. Jag hämtade henne på dagis. Jag minns att jag ringde till och med patentverk och pratade om det och sa att jag hade en idé. Va? Så långt ändå? Ja. Oh, fan. Synd men, att det inte heter frisbeegolf. Frisbeegolf. Men vart går skillnaden då rent på patent och copyright till exempel? Det måste ju ändå vara ganska lika. Eller? Men jag tror att typ om du kan ju patentlägga en viss form på en frisbee-disk. Ja, men du kan ju inte ta på alla diskar av frisbee-golfen. Nej, för att man kan ju inte betala avgift till alla liksom. Om man nu ska betala. För jag tror typ som, nu som sagt, det här är inte någonting jag är duktig på. Men jag vet att vissa mediciner kan ju ha liksom hur kapseln ser ut. Eller färgkombinationer kan du patentlägga. Ja. Så att du inte kan härma en annan. Ett annat läkemedel typ. Ja, så vart kommer copyright in i bilden? Nej, men det är för likt. Och det är... Typ jag kan ju inte göra en Volvo V70 idag helt. Och som bara ändra lite grann. För då är det ju det uppenbart att det är... Fel. Ja, alltså, så, ja. Jag menar, patent på läkemedel är ju rätt stört. För jag menar, läkemedel är ju till för att vi ska kunna må bra och vara friska. Och att någon ska äga någonting för att... Det sägs ju så. Ja, men det är ju helt sinnessjukt. Det bästa exempel är han som köpte upp HIV-medicinen. Ja. Han köpte ju patenter på HIV-medicinen. Och ökade priset med 700% typ på en dag. Ja, men jag tror det var någon liknande med insulin. Han som kom massa... på och sålde det. Var det någon sån här, en krona eller något? Det är ju i USA. Så är det USA och något mer land. Då är det ju tillåtet att göra reklam för läkemedel. Ja. I de flesta andra länderna så får man ju inte det. Och där borta är det ju vilda väster med... Ja, men... priser på såna här grejer. Ja, men var det inte, jag tror vi snackade om det någon gång, om att det var en jävla, vad heter det, de marknadsförde Oxycontin. Ja, då är den här. Och liksom gjorde folk tvärt
torskar. Det borde ju vara straffbart. Det var ju de åkte ju dit på det. Nu, det här kanske... Alltså jag menar straffbart som i... Ja, det ska gå åt helvete för dem. Jag borde hocka dem på också. Jag borde göra sig ta bort den för dem. Där finns det ytterligare en fin i lagstiftning att företag kan ju inte hamna i fängelse. Nej. Och då kan du ju fint göra jättemycket fel. Ja, de åkte inte in överhuvudtaget. Nej. Men bot kan du få. Och boten brukar ju generellt sett vara mycket mindre än vad vinsten på brottet ja, har gjort. Ja, det var det ju. Och herregud. Det är ju också väldigt, väldigt lustigt. Men när en privatperson hör, boten var på 300 miljoner. Jävlar, vilken saftig bot. Så bara, ja, men de tjänar ju 3 miljarder. Mm. Alltså det är som att bara borsta av det från ja, ja. Så bryr ja, ja. Sig då. Men när folk ser det i nyheterna så blir de så här, yes, de fick en bot på och så fantasisummen för en privatperson. Ja, det är som att en annan skulle få en fortkörningsböter liksom. Ja, ja. Det är ju... Jag tänker inte ens betala för du ska få göra en påminnelse till mig så du får arbeta lite för dina 60 kronor extra. Och det är nog sjukt. Mycket sånt som har varit det, tror jag. Ja, också Jesus. Det var många som torskar varandra. Hon skriver fan ute för huvudvärk. Ja, det lär ju funka då. Ja, jo. Hon skriver ute för allt. Ja, öppna kapseln, häll ut den, dra det vita pulvret i snoken. Ja, herregud. Det var många som... Men den, de är faktiskt bra, den på Disney Plus. Där, vad heter den? Den serien. Dope Sick. Nej, jag har inte sett den. Ser du fisk? Gör det. Den är stenbra. Den handlar om det. Den är riktigt bra. Ja, vad tycker du? Riktigt bra. Om Oxy. Jag vet inte. Bra. Om patent. Du har ingen patent på någonting? Nej, inte just nu. Inte, du har inte just nu. Har du haft? Har du kring? Han hade ju på, vad heter det? Vad fan heter de nu då? Var det du som hade patent på bjällerklang? Nej, det är fan. Han hade ju patent på trosor utan gren ett tag. Nej, du. Han som kom på det. Grenfri string. Mm. Ändå en bra idé. Nej. Strumpa utan bötten. Strumpa utan bötten. Det är bara taket på foten. Men jag är ju fiken. En sån strumpa hade jag haft. Kan patentlägga det? Men tänk då. Om du skulle skaffa patentfisken, du skulle bli stenrik. Om man typ spinnfisk eller flugfisk. Ja, det är nog svårt att sätta patent på det. Eller typ fiskebolag. Ja. Du patenterar alla fiskebolag. Nej, men du sa ju häromdagen att du skulle starta fiskefirma. Ja. Så jag nej. Vadå nej? Det är klart. Ner vid Innehamn där. Säljer du törsk och lite abbor och lite sånt. Ja. Det var gött. Du ska fisken själv också då? Nej. Nej. Jo, det ska jag väl göra. Ja. Det måste jag göra. Du får sälja egen fiskad fisk, fiskern. Mm. Hur stenbra. Det blir det. Men jag tänker på den där som, alltså, liven som ska vara typ nu. Ja, den har han har ju förmodligen haft ett tal till nationen när han sitter med en svensk flagga och ett värmeljus framför sig och filosofisk. Den ska jag se sen. Ja, det vet jag. Han kommer ju bli sköten. Kristersson. Ja. Ofta så gör de ju såna här mysiga bakgrunder. Men ja, 3 NATO-flagg, 1 svensk flagg. Ja, men det var ju som det Stefan Löfven hade tal till nationen när det var coronapandemi. Det var också så här, men du. Stefan Löfven. Ja. Noll duktig på att prata då. Men vad hoppas man på att de ska prata om då? Jag vill ju veta varför vi är med i NATO. Alltså, ja, det, eller ja, han har ju gett oss en... Jo, jag tänkte... är dumma. Jo, men det måste ju finnas... Vad fan är du inte fattar? Ja, men det måste ju finnas en annan anledning till att ryssen är dum. Men om ryssen... Vi kanske har gjort något. Jo, men du... Jo, det är förmodligen... De är avundsjuka. Men så, ja, det kan inte vara som så då att nu är, alltså, djupa staten här kontrollerar. Men vi går med för att, som man sa, skänka bort våra prylar. Har vi samarbetat inte med ryssarna istället? Då kan jag få fiska upp i fjället uppe i Ryssland. Ja, fina laxar och grejer. Precis, du får skicka brev till Putin och säga att jag vill vara vän med dig för jag vill fiska här uppe. Då får du chans på honom. Nej, du är aldrig. De måste ju ha en fiende. Det blir svårt att ta bort fienden. Jo, men jag tänkte... Vem måste ha en fiende? NATO. Ja, NATO. Ja, jag tänkte på... NATO. Tidningar gillar ju också... Ja, vad är Norge med NATO då? Vad är Finland med NATO nu då? Och vad är det, Danmark med NATO? Ja, för att Island är också med NATO, det lilla landet. Ja, jag tror att ryssen är elak. Men hade ändå varit, jag vill ändå så här bli nyfiken nu på vad han säger, eller vad han sa. Går nog att se på det sen? Ja, det tror jag. Han säger att medlemskapet betyder att vi har kommit hem. Han säger också att den nuvarande regeringen gått emot med processen som inleddes under den förra S-regeringen och kallar det för en gemensam politisk framgång. Han säger också att han respekterar de som är emot att Sverige går med i alliansen. Statsministern säger vidare att Sverige kommer att bidra på marken, till sjöss och under vattnet. Sverige kommer både att ge och få stöd, säger han. Vi kommer att bidra med våra unika försvarsmål. Men vadå, så vi ska typ släppa ubåtsgrejer då till USA och sådana grejer då? Det är ju
Jag kan säga så här, jag håller faktiskt med Jan Gelo, och det är fan ingen favorit här så. Men han skrev en artikel i Aftonbladet här en vecka där han skriver så här helt enkelt att nu kommer USA hit med sin militär. Ja. Mm. Och de kommer tala om hur de vill ha det. Det står i och för sig i avtalen att det ska ske i samförstånd. Men USA kommer tala om hur de vill ha det. Får de inte som de vill ha det så kommer de bruka våld. Och inte nog med det, de kommer göra det utan att det någonsin blir några straffrättsliga påföljder på detta. Vadå, det är bara att läsa de här avtalen. Och de kommer inte att skjuta för dig och det är okej, eller vadå? De skulle kunna göra det rent teoretiskt, ja. Utan att det händer någonting. Men var det inte där de som gick ut för... Vad kan det vara, 2 månader sedan när amerikanska armé ska få befinna sig här och följa amerikansk lagstiftning, alltså militär lagstiftning på svensk mark. Mm. Och det är ju helt vansinnigt att folk tycker att det är en bra idé. Alltså att en främmande makt får göra det. Det är ganska praktiskt så. Att de tycker att det är bra idé. Det blir så mycket tjafs kanske. Ja. Men jag menar, det är så här för några år sedan. Ja, ungefär samtidigt som vi fick in det här jävla hangarfartyget i Stockholm. Så, då läste jag en del i amerikanska krigslagar. Inte minst avsnitten om ockupation. Ja. Vet du vad jag fick för intryck när jag läste igenom det? Jag fick intryck av att det här är några som har identifierat ett problem. Som jag också har gjort. Och här har de skapat ett regelsystem för att hantera det här jävla problemet. Och nu är vi här 3 år senare. Nu är de här. Ja, men ja. Jan Gios artikel måste jag läsa. Han har ju varit, inte han ganska insatt. Han i just det militära har varit ganska länge. Han satt ju till och med för spioneri för fan. Ja, han gjorde ju det. Det måste ju skapas förtroende någonstans. Och Sverige, ja, men det var väl när Sverige han... har ju alltid haft sina helgon. Ja. Mm. Men det var väl när han avslöjade... IB, ja. Ja, precis. Mm. Informations... Det var ju en snubbe till med det. Nu kommer jag tro han heter så. Han fick också fängelse. Mycket mer än vad han fick Jan Gelo. Bratt hette han, va? Ja, det hette han. Han fick mycket mer fängelse. Han tycker inte alls om Gelo. Nej, det förstår jag. Men Gelo, han, det gick ju bra för honom sen kan man säga. Efter det avslöjandet. Ja, för han avslöjades utom i Hamilton-filmen. Gjorde han inte det? När han sitter och ler också. Man kan väl säga att Gelo och GV har det gått bra för. Diggiloo, diggiloo. Alla då har du tänkt det. Du har väl sett Hamilton, fiendens fiende med Peter Haber. Du har lille löken. Ja, då, då. På tal om diggiloo, diggiloo och gyllene skor. Det missar ni säkert helt och hållet. Men Donald Trump, och inte du. Så du går och fiskar? Donald Trump. Ja, jag måste dra. Ja, så. Bästa. Premium Brofit. Han lanserade... Och det är ju vissa tridan sen. Ja, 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 de försvann ju på han en gång. Han lanserade Converse. Converse-dojer. Gyllene. Och alldeles innan han gjorde det, vet du vad han sagt då? Jag älskar Sverige. Sa han det? Ja. Jaha. Jag såg att det var, de såldes och var de ju slutsålda på... Ja, ja, fan, de tog slut fort. Och jag skrattade så gott åt att det var... Mm. Så ramlar inte nu. Och då kom modeexperterna direkt och sa att nu tog han livet av hela marknaden. Nämen. Det var nog helt oplanerat. Bra fisk. Cool. Tack för din medverkan. Tack för idag fisk. Du, nu är det 4 miljoner kablar här så du inte välter allt och tänder eld på hund. Ja, gör han nervös bara. Ja. Ja du. I gurkas väska. Ja, precis. Ha det bästa fisk. Vi ses imorgon. Tjo, tjo. Tja, tja. Fiskörn signar ut. Mm. Vart var vi? Jag vet inte. Jag... Diggiloo, diggiley och att Trump sålde skor. Men han kan ju sälja allt annat. Ju... Ja, men det är ju jätteroligt. Ja. Men det var det nu med ett år kvar du valde, är det inte det? Inte alltså, det är ju i år. Men det blir det till och med. Ja. Januari 25 ska ju... Då är ju invigd. Alltså... Början till november är valet. Mm. Så de håller väl på, just nu så är det väl... Får vi se hur länge Joe Biden är kvar? Nu är han ju... Han kommer att försvinna på det 25:e, det är helt garanterat. Den 25:e? Det är 25:e, 25:e tillägget. Om presidenten i USA blir typ senil så kan han inte jaha, vara president. Jaha, jaha, då får de plocka bort den. Det finns ett tillägg, den 25:e tillägget. Så vem kommer att bli istället då? Ja, de har ju en vicepresident. Ja. Hon heter ju Kamala Harris. Ja, det är hon som kommer upp då. Du har ju en tydlig följd i USA. Att vicepresidenten är vicepresidenten. Ja, det är sant. Du har ju en jättetydlig hierarki. 1-2 till typ 100. Ja. Alltså det är ju jättelång resa. Ifall nu folk skulle dö i krigstider så finns det alltid en tydlig hierarki. Nummer 3 är talman. Och nummer 4 är säkert försvarsministern. Annars är det dumt.
Ja, det är nog inte möjligt. Jag var bara en gissning, men det är något logiskt. Det är bara att kolla vilken följd man vill kolla. Försvarsministern kommer ganska högt upp i tyråd. Men då kommer alltså, då kommer hon då, Camilla Harris, ersätta Biden, och så kommer hon ställa upp som de, herregud, för demokraterna då. Det blir en separat grej där, för hon måste ju fortfarande kandidera för att bli president. Men hon kan ju vara sittande president tills valet är löst. Ja, precis. Men då måste, så hon måste debattera med sina kollegor då, typ, för att kunna bli kandidaten. Jag tror nog att det redan har kört, va? Är det inte så att de först måste vinna de här primaries för... Ja, det är ju det Biden har gjort nu. Ja, så nu är det ingen annan som kan bli. Ja. Eller det är fortfarande Kennedy kanske, va? Nej, han är oberoende. Är det kört nu? Ja, han är oberoende. Han har ju hoppat av. Jag tror att han kan väl fortfarande... Ja, har han hoppat av? Ja, ja, han är ju inte med. Han kandiderar ju som oberoende normaltvis. Men liksom det... Ja, men han är fortfarande liksom... Ja, inte för något parti. Nej, men då kan han ju teoretiskt sett... Ja, det kan alla. Vem som helst kan vara oberoende. Han är ju väldigt intressant person. De här, det finns ett avsnitt med honom att lyssna på. Kan ja, han är jättebra. Är det någon fråga? Han är lätt ja, bland annat. Att lyssna på. Ja, han är väldigt... Ja, ja, han säger mycket bra saker. Ingen snack om saker. Så det står mellan de två egentligen då, Trump och... Ja, ja, det är som vanligt. Redan det, nu är i och för sig USA ingen demokrati, för det är en republik och det är inte samma sak. Men de har demokratiska val, så men kom igen nu, två partier, rött eller blått. Ja, det är ju fan dummare än i Sverige till och med. Ja, men alltså, de har väl kvar samma system som de har haft sedan det blev USA mer eller mindre. Det har ju inte ändrats speciellt mycket med elektoröster och skit, utan det är ju, systemet ser väl egentligen likadant ut. Ja, det har ju funkat väldigt bra då. Mycket. Tycker du det verkligen? För de har ju tredelad maktdelning. Ja, de har ju maktdelningsprincipen, och det är det som räddar upp hela showen här nu. Det är ju tack vare den som vi får, kommer få ordning på det här, faktiskt. Få ordning? Jag hoppas ju Trump kommer tillbaka. Ja, han var ju rolig att följa. Ja, ja, han kommer. Frågan är om det tar hela vägen fram till november, om man kommer tidigare, men kommer tillbaka igen. Hur gammal är han? Vad gammal han? Han närmar sig 80, tror jag, att han har fyllt 80. Han var 79 eller så. Biden är strax över 80. Det skiljer bara några år på. Eller när han får frågan. Men det spelar ju egentligen ingen roll heller så. Så att jag menar, är du mentalt alert och kan röra på det, men då är du så. Det spelar ju ingen roll hur gammal du är. Oh, nej, han är... Han är rolig, ja. 77 är han. Ja, han är rolig. När han alltså vet vad skillnaden mellan Donald Trump och en, vad säger han, raccoon är. Nej. Hur säger han det där? Är det vad han säger? A raccoon doesn't have 7 fucking billion dollars. Han är ju meme-kung. Ja, ja, han är ju det. Det har han gjort bra på. Mimat sig själv. Seven. Nästan som det finns en tanke bakom detta. Nästan som det är planerat. Den här nedtagningen av det gamla systemet. Det är inte så. En sak ska man ha jävligt klart för sig. På utrikesdepartementet, amerikanska utrikesdepartementet, så lät det så här. Familjen Wallenberg har räddats mer av det kalla krigets uppkomst än sin egen förbättrade affärsmoral. Det är på 50-talet, det är 70 år sedan visste de om det. De visste mycket väl vilka var. Gick inte att komma åt dem då. De hade för många hållhakar på allt och alla. Hela USAs etablissemang har åkt åt helvete om de har försökt sätta dit Wallenberg. Hela Bush-familjen, hela rubbet. Det gick inte. Men de visste om det redan då. Och de har verkat. Sen dess. Det har alltid funnits människor som har förstått. Och inte tyckt det är bra. Det går ju, om man är nyfiken så kan man ju hitta allting. Alltså det finns A-aktier och B-aktier. Och varför kan man tromba med sådana? Gissa om det är svensk uppfinning. Gissa om det där med aktiebolagen, svensk uppfinning överhuvudtaget. Ja, det skyddar ju individen bakom. Världens äldsta aktiebolag, jag får med det i Farlig koppargruva. Jo, det är lite coolt ändå. Det kan jag tänka mig, för de... Då slår Bomas i det. Ja, jag tycker det är fränt. Är det 1570 eller något sånt där, eller? Ja, eller 1670, jag bara gissar. Jag har hejvild, för jag vet att det... sprängdes ju ut. Men... Jag kommer inte ihåg, jag har läst om det, men fan, jag läser mycket de senaste åren. Sverige har ju tänkt till då, inom business man gjort det. Sverige har inte tänkt till, ett fotal personer inom landets gränser har gjort det. Melander bland annat. Det finns de flesta andra har fan inte tänkt överhuvudtaget. Jo, världens stora Kopparbergs bergslag ägde och drev Falu koppargruva. När startades då? 1999, men det stämmer ju inte. Typ 15-16 borde det vara. Ja, så kolla vad det står här. Det har ju brutits koppar där över 1000 år. Alltså. Men det finns ju så gammalt inte aktiebolaget. Finns ju SVT, jag har ju producerat en historien om Sverige. 15, 10 avsnitt.
i den, det är bra, ifall man är lite nyfiken, så kan man ju faktiskt se hur tydligt allting är strukturerat kring få personer. Jag tyckte det var bra. Och ändå har de tappat bort. Jag glömmer aldrig avsnittet, jag tröttnade efter en avsnitt, men det är ett avsnitt som intresserar mig, vad det är som täckte perioden på 1300-talet. Vad var det då? De nämnde inte ens Bo Jonsson Grip. Det är Sveriges och en av världens genom tidernas rikaste människor. Bo Jonsson Grip. Bo Jonsson Grip, ja. Han nämndes inte ens. I detta Sveriges historieprogramsmässigt. De nämnde ju inte centralbanker heller. Nej, det gjorde de inte det heller. Och det är bara några hundra år sedan, men det stämmer. För den var väl också den första, den som de var tvungna att stänga för att starta en ny sen. Det var väl också han som nästan blev halshuggen, va? Ja, exakt. Ja, Palmstruch. Ja. Men hur vet man att han var Men du, då ska du också veta det, att Palmstruch, han som startar den banken, som idag är världens äldsta centralbank, den svenska. Hans farsa... Han var så kallad holländsk köpman och han lånade ut pengar till Gustav II Adolf när han förde sina krig när Sverige var en stormakt några decennier tidigare. Tänk, det är en liten krets. Det går igen. Men du som är ordkung, vad är pantlän? Pantlän? Ja, det var något som fanns på den tiden. Ja, men jag tänker, vet du vad... Ett län, vet du vad det är? Och pant, jo, vet du vad det är, va? Jo, men jag tänkte, kan man... Panta län. Ja, de kunde det i alla fall då. För han var det var ju privata egendom, men han ägde Sverige. Och en tredjedel alla val. Och jag menar, det här är ju något, det är en av de mest skadliga tankestrukturen som människan någonsin har tagit åt sig. Det är den här idén om ägande. Vadå? Ja, vadå, vadå? Hur mycket ska någon få äga och varför? Om jag äger hela Sverige, vad ska ni göra då när jag säger stick? Det är mitt. Försvin. Äganderätten är bara ingenting annat alltså. Det är bara en begränsning av andras åtkomst till naturresursflöden. Inget annat. Men du måste väl ändå ha ägande? Måste du inte alls? Men det måste vara kontrollerat i alla fall av rätt personer. Ja, kontrollera och äga. Tänk då ett hus och så kommer någon in bara, ja. Du ja, men alltså, någon ska ju kontrollera måste... det och äga det på ett rätt sätt. Nu är de som äger gör ju fel. Innan du ens ställer den frågan här nu, man måste ju äga. Svarar man då på frågan, hur mycket ska någon få äga och varför? På vilka grunder? Alltså jag skulle säga jag säger inte emot dig liksom, man måste få äga. Hur mycket ska någon få äga och varför? Jag skulle säga att som så mycket som man behöver för att klara vardagen, skulle jag säga. Ja, fan, där skulle jag dra gränsen till måste ägande. Ja, och då kommer vi mer in på liksom mer på bruksrätt och sådana saker. Det är bättre ord i så fall, tycker jag. Ja, alltså, det där är en fråga. Det här är en sak som måste diskuteras. För det här, den här tanken om ägande, vi måste som individer fan. Jo, men alltså, fråga oss lite grann. Hur jävla bra är det? Ja, men alltså, det är ju ganska bra om man benar ut det till exempel. Säg om jag som jordbrukare till exempel, jag vill äga min mark som jag brukar på så att det inte kommer någon att förstör min potatisskörd där som jag sen säljer till min by så de kan överleva. Alltså, då tycker jag ägande är bra. Ja, men när det kommer till handel... Men då kan du lika väl ha bruksrätt istället för att äga marken. Men det är du som har, du äger rätt. Den och brukar just jo, absolut, men det blir ju ändå någon form av... Ja, det är bara en variant, men det är men, alltså, ord är viktiga, ord är satan så viktiga. Du förstår vad jag menar liksom. Jag förstår absolut, eller jag förstår ju som jag förstår. Det beror på... Jag säger inte emot den på något sätt, men det jag säger, det är det som måste igång, va? En diskussion om detta. Jo, men det är folk äger hela... Idéer om att äga, det är hela tankestrukturen, ja. Från denna idé om ägande dessutom kommer konkurrens direkt. På stört bara. Och det har vi redan konstaterat. Det var fan ingen bra idé för en samhällsutveckling. Det här med ägande är inte heller så där jävla bra. Då är man där igen. Hur mycket ska någon få äga och varför? Och med det sagt, kan jag säga så här också. Du kan få äga hela jorden, Peter. Om jag får kontrollera det. Då har vi den moden igen. Du har gjort en dålig din faktiskt. Då kan du gå där och äga liksom, så kontrollerar du skiten. Nej, men alltså det måste ju samtidigt finnas ett syfte med ägandet. Ja, så absolut. Gå tillbaka till jordbrukare. Okej, har ett syfte med att jag ska äga det här. Syftet är det som avgör allt. Jo, men om man inte bara har ett syfte genom att äga och kontrollera, då tycker jag att då är det meningslöst. Varför ska du ha det här om du ändå inte... Som medicin till exempel. Varför ska jag äga rätten till det här när det bara ska ligga på hyllan? Det är ju helt meningslöst. Så att, då tycker jag ägande är en helt annan, ett fel. Men har du ett bra syfte med ditt ägande så äg för fan. Men suger syftet? Ägande är ju väldigt skevt i Sverige. Försök köp mark och bygg någonting. Det är skevt över hela världen. Försök bygg någonting eller måla om ditt hus. Ja, om du äger, man äger ju inte mark. Ja, nej. Det är kommunen som är bossen. Ja, gud ja.
En kan ju inte göra ett skit. Du får ju bara ha viss procent av din tomt täckt med tak dessutom. Ja, ja men alltså, det är ju, du äger ju inte. Och sen så får du betala skatt för äran att äga den här också. Ja, ja. Det är klart. Då äger du inte. Då äger man ju inte. Då är det ju som gurkad. Man borde ju kalla det för någonting annat. Du har rätt att... Du arrenderar typ din mark som du äger. Detaljplaner. Och att det kan vara sådana här K-märkta områden. Ja. Du köper mark som du tror är din. Men ja, ja. Gör något på den. Nej, du får det inte. Nej. Du är fucked. Ja, för att vi har ett väldigt, väldigt vattentätt regelsystem i Sverige. Det kan vara som att det är någon som inte vill att man ska få göra ett skit. Så också. Ja. Ja. Så kan det vara. Ja. Nej, jag skulle vilja göra det jag vill. Nej, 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 nej. Nej, det är väl samtidigt bra att det inte kör på en vill också då, såklart. Men det borde ändå finnas någon form av frihet. Det tycker jag ju. Ja. Men som sagt, jag tycker ägande är bra om det är ett bra syfte med själva ägandet. Ja, den där kepsen du har på dig, det är klart att den är din, du äger den. Men... Ja, men om det bara liksom handlar om egen nyttan, liksom egen vinningen i det hela och ja, då är det, sitta på skit. Ja, men då är det alltså... dåligt syfte i så fall. Men det är syftet att jag vill starta... Ja, men för den personen är det inte dåligt syfte som bara sträcker sig själv och sina egna pengar. Ja, nej, nej, men för det stora hela ja. Är det ju det. Så men för att äga någonting, då måste du ändå ha gjort någonting för att komma dit positionsmässigt. Ja. Golvarbetarna kommer ju inte äga någonting, alltså, förstår jag menar. Så det är alltså de... som arbetar hårt, som får ta ansvaret till att göra det bästa för alla. Ja. Anställda eller byn eller vad det nu än är. Ja. Det är ju du och din potätis. Ja, men då, jo, men alltså, det var ju bara ett exempel som gjorde det tydligt. Ja. Då är det ju en bra form av ägande för syftet i det stora hela är gott. Ja. Alltså, men så inte att potatisen är god utan att... Så inte du sitter med ett överflöd av stengod potatisar och du får slänga massa för det. Nej, eller om jag bara har... dela med dig av nej, men eller om jag bara har mömark som inte gör ett skit med, men det är hungersnöd i närheten och jag kan odla potatis men känner att jag orkar inte det idag för att jag har min egen mat som jag importerar från någon annanstans. Då är det ju inte ett bra syfte av mark. Om nej, det bara ska vara... hyra ut och hjälp till. Ja, hyr potatis här. Då är det ju bruksredovisningsrätt tänkte jag säga. Nej, exakt. Nej. Att ja, nej, äga nej. Och kontrollera för att göra gott för allihop är ju bra. Ja. Det var ju skönt om det vore organisationer som var byggda på den principen. Men, ja, men allting är ju bolag som vill ha så stor vinst som möjligt. Och då förstör man ju mat. För utbud och efterfrågan gör att priset blir då högre. Ja, men som ja. Elon Musk då. Som har liksom öppet ja, med Tesla och allting. Det är skitbra. Här gör du också. Ja, han sa ju det. Kommer någon som gör en bättre e-bil än mig så är jag bara glad. Ja, ja, det är ju så det ska fungera. Ja, men alltså Elon Musk kan vara kontrollerad opposition. Vadå? Ja, man vet ju inte. Vilka är vi att få veta? Men, ja, men det kanske spelar det för att jag gillar ju själv Musk och man har gjort det många år nu. Men hur vet man att det inte är kontrollerat att han är oppositionen? Mot vilka då? Ja, men allt som man tror att Musk står för. Ja. Det kan ju vara att det är en ren kuliss. Hur vet så jag att inte han är en kuliss? Ja, du menar så. Och att han är kontrollerad opposition. Nej, men nej, men det så kan det vi kan inte veta. Nej, även om han har ut... Alltså, han har ju spelat det händer som ser ut som att han vill gå emot. Men vi kan ju inte med all säkerhet veta än. Nej. Ja, nej, nej, men det, då det blir ju... Det är tid för utvisa, tänker jag. Ja. Jo, men det är ju det. Men det är ju det... Men det är ju det kontrollerad opposition gör. Man spelar ju inte korten så att det ska se ut så. Man gör ju tvärtom. Så han gör ju då rätt. Ja, då får ju tid visa hur... Jag tänker, det är nog bättre att prata med han sen när han är ja, i mikrofonen. Ja, det här blir ju foliehattsvarning när den ska prata lagar av människor. Det blir ju jätteinvecklat. Jo, fast hur vi... Det vi ser på nyheter måste vi förstå att det inte alltid stämmer. Ja, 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 det, jo, så ja. Långt är vi med. Och Elon Musk är ju lite för bra för att vara sann. Eller? Ja, alltså, jag vill ju tro att han är så bra ja, det som tror han jag. Men han har gjort allt. Men det är ju samma sak som vi snackade om förut, att Putin är så jävla hemsk. Ja, det är ju för att media har målat upp han som hemsk. Jo, men våra nyheter och vår information kan ju också vara uppmålad, vi vet ju ja, inte. Ja, så är men du menar, tittar man på hur ryssar tacklar var i Ryssland och gick runt, det såg ju inte alls ut som det var något värst drabbade av sanktioner precis. Nej, men det kan ju också, alltså det är ju tv, det är Hollywood, alltså. Det vi ser är ju inte sant. Nej, men då kan du utgå från att allt bara är skit. Ja, men vet du hur bra greenscreens är nu för din? Ja, gud ja. Ja har du sett liksom. Typ Avengers? De är inte i rymden och åker. Alltså, jag vill ju säga att den är baserad på en verkhändelse.
Så att, ja, ja, det har vi diskuterat många gånger. Du har ju sagt att du bara, men du måste ju tro någonting. Någonting måste du tro. Du måste ju ta en sida. Jag säger, nej, jag har ingen aning. Nej, men inte aning. En sida. Nej, men du fattar vad jag menar. Jo, 100%. Men du, man för det är länge sedan att... jag liksom så här bara, ja, jag har ingen aning. Ja, det är ju bäst att ha den approachen. Ja, för man har ju ändå antagligen fel. Ja, jag vet ju inte. Nej. Och jag är ju hellre, när det gäller nyheter och sånt, jag känner mig hellre, vad heter det, oinformerad än missinformerad. Ja. Som så kan jag ju fokusera på det jag tycker är intressant. Ofta så tar man ju ett parti, alltså en tydlig sida, och då kommer man ju kolla på nyheter utifrån sitt egna perspektiv. Ja, 100%, alltså confirmation bias. Ja, men speciellt nu när man sitter och scrollar algoritmerna, jag såg det på TikTok. Matad och sånt som alltså, passar dig. Ja, ja. För jag menar, det jag ser är så här, typ som det här med King Charles och Limanen, det var så här, jag utgick ifrån att det var fake, för det är liksom för bra för att vara sant på vis. Exakt. Ja, men också var det tydligen sant. Ja. Men har du sån här method acting till exempel? Det har vi pratat om förut. Jag såg något klipp på det, liksom, det är nyhetsgrej hit och dit, så bara så här, tagning, käften, och så filmar de några. Och direkt kameran kommer på dem, så bara börjar de rågrina och bara, vad, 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 där och där har hänt. Mm. Det är så här, oh shit, det där går att fejka. Vad går att fejka mer? Jag vet inte, ett skit som jag ser på om det är sant eller inte. Nej, alltså... Så bra som sci-fi-filmen är, så är det svårt att säga att nyheterna inte är... Ja, men exakt. Det är så mycket som jag säger, jag orkar inte lägga någon vikt i det. Om det hänt eller inte, så man går runt och argumenterar och bråkar med folk om vad som är vad. Båda kan ha fel. Ingen vet vad fan... Och nu för tiden kan de ju ansikten fake också. Ju. Klippa in folk i bilder. Ja, men alltså, till och med jag kan göra det, och det blir ändå hyfsat trovärdigt. Ja. Tänk vad de är... fucking kunskap. Men så satt jag med ett crew liksom. Ja, alltså, häromdagen så satt jag med ett snapfilter och bara tog en bild på mig själv och visade bruden. Bara, visst skulle det här kunna vara på riktigt? Det här skulle kunna vara en riktig människa. Ja, exakt. Ja. Hur länge har man kunnat gjort sådär? Hur länge kan man bara... Jag kan ha filmat in när du har stått, haft en föreläsning, men det är Gudrun som står där uppe och det ser ut som det är. Ja, det speciellt inte när alla hade det själv och man kunde ta upp i telefon. Då måste man ju ha trott att det är klart det är han. Ja, ja. Men gud, ja. Ja, det kanske är någon som sitter... Alltså. Alltså, tänk om vi tre skulle komma på världens bästa AI. Ja. Hur länge hade vi hållit det hemligt? Så länge det går. Alltså, hur? För man vill ju inte bara säga, förresten, om någon annan vill ha världens bästa AI så... Nej, vi hade släppt Repeats kanal när ni i Madeira. Ja. Du behöver inte ens åka dit. Nej, precis, jag kan stå hemma, jag kan ju bara klippa ut mig själv. Ja. Nej, det är sjukt alltså vad man kan göra om man lägger ner sig. Och jag menar... Ja. Det är inte avancerat. Ja, men tänk dig vad du kan göra om du lägger ner dig. Ja, det är det jag menar. Ja, men tänk dig vad ett crew kan göra, om de lägger ner sig. Som har ekonomin. Den bästa AI-n. Såhär green screens med NASA när de gör volter. Vad heter det? Bara Repeat drar till månen. Ja, men... alltså, det är sjuka att det går liksom. Ja. Och det krävs ändå inte speciellt mycket för att det ska vara... Ja, men... Kan du inte göra en sån då? Att du försöker Repeat på månen. Så sätter du in någon liten... Och så klipper du och så... Det hade ju varit en asrolig... Ja, alltså det skulle ju inte vara svårt. Även om det ser lite B ut så är det fortfarande jävligt roligt. Att du säger, kolla här, nu har de... Och så får du hitta på namn på stället. Ja. Jag men typ bitch. Det där klippet vi har snackat om när de är NASA-basen, när de voltar. Vet du vilka jag menar? Ja, någon det, när man såg de där första gångerna, det är liksom så här... Du kommer inte ens överväga om det är fake eller inte, för du tänker att det är självklart att de gör det. Men nu däremot, när man kollar på det, folk pausar och bara, kolla på det här då. Nu går det inte se att det är råfake, för de har ju fan selen på sig. Fast man vet ju inte om det är gjort fake. Det kanske är på riktigt, men folk har gjort det fake för att du ska tro att det är fake. Så kan det ju vara. Det är det jag menar. Så det är som du säger, det går ju aldrig att veta. Så man måste ändå någonstans köpa någonting, tycker jag. Så, men jag köper ju Musk för jag tycker han är grym. Ja. Och jag tänker inte ens fundera på om det är någon som står bakom kulisserna med någon sån och drar i trådar. Det är så här... Han är kanske för bra för att vara sann, men just nu gör han ju gott, så att... Ja, det men jag måste bara... Jag såg... jag tror det var Wolverine-filmen. Den hette typ Wolverine Pre-Cut. Och så släpptes den så man kunde se den varianten. Alltså att det är filmat, men man ser greenscreensen, kablarna, alltså innan allting är färdig produktion. Och jag såg hela filmen. Ja. För alltså det var länge sedan. Jag minns inte att jag var så här, för första halvtimmen var liksom inga green screens. Sen så bara, men vad är det där? Och sen så bara, fan, nu har jag sett en timme. Då får fortsätta ju. Ja. Men jävlar, vad sjukt det var att se. Men du har ju nyaste Thor-filmen. Mm. De har de ju någon stort rum, typ som Globen de är i. Där de kan välja bakgrunder så de slipper ha green screens. Så det ska bli ännu mer äkta. Oh, fan. Vad fan heter det? Domen och sånt där.
Kolla här, det är så det, ja, men det är typ som den i Vegas. Så ja. Kan hon typ göra inuti fast i en filmstudio. Sphere, ja, precis. Den var ingen billig den. Nej, såg men, jag kallade, men behövde hyra den. Som F1 var där och körde, Jesus. Det var råfett det. Det är så kul. Förr i tiden byggde de tre, eller bättre, pyramiderna. Nu gjorde vi den här bollen som en stor smiley. Ja. Den är, har du sett den? Det är, alltså det är ju en boll då. Tänk dig Globen fast det sitter tv-skärmar runt hela. Ja. Så kan du ju visa utåt. Alltså om jag vill ha en blå boll bara. Eller vill jag att det ska stå Judiths. Eller ska Judiths tv snurra. Och vad reklamkastar har på den hela typ bollen. 26 miljoner per... Ja, det är rätt dyrt. Står i Las Vegas. Du kommer säkert se den nu bara för att prata om den. Den är ju jävligt häftig. Ja, det är den. Men vilken jävla grej. Vad ska vi bygga? En böll. Ja, vi bygger en böll. Big böll. Vad fan är den heter Sphere, då? Sphere. Ja, den är riktigt mäktig här. Det är samma sak som när, vad heter han? Han kände DJ-en. Holländske, vad heter han? Långt hår. Ja, men vad heter han? DJ Långt Hår. Nej, men du vet, han holländska, han är ju typ största DJ-en i världen. Han spelade ju på Burj Khalifa då när han stod på scen där. Vad fan? Det var främst när de gjorde hela Burj Khalifa efter basen så det liksom blinkade i takt med musiken. Och så kollar man helt varför det. Du vet om det. Det är kul att se om de höll på att bygga den där The Wall eller vad fan det nu heter. Men gör de inte det? The Line, jag minns inte vad den heter. Ja, The Line tror jag heter. Det är törligt bara om ens polare bor på andra sidan. Ja. Det är en byggnad som är rak i typ 2 kilometer eller vad fan det är. Ett hus. Ja. I öknen någonstans. David Guetta heter han ju. Jaha. Som spelar. David Duetta. Var skulle de bygga den? Jag har sett någon sån här TikTok-klipp på det där. Ja, jag minns inte vart. Det är liksom en hel stad med allting på. Som en lång färja typ. Ja. Bara att han står still. Ja, ja, de... Som ett hus. Ja. Men det finns parker och grönområden och allt. Ja, de ska nog ha allt. Det, antagligen blir det ju allt. Men det är ju rätt törligt att pendla. Men det finns säkert något system. De har säkert tänkt ut det en del. Men det är jävligt häftigt. De har ju rides. Och det bygger bra mycket den här då. Jesus. Amen. Ride som bara kanske rakt. Ja. Behöver ju inte svänga. Kan sitta fast. Fett ändå. Vilken grej. Då tar de att renovera och bygga en sån. Ja, bygga The Line. Nej, men de har ju gått ut med att de har börjat bygga i alla fall. Men det kan ju vara fake också i och för sig, det vet man inte. Ja, men alltså, det kan ju... Alltså, ja, med tanke på hur stor skiten ska vara. Ja, ja. Då får de ju börja bygga nu innan. Alltså, bara gjuta den platta, eller vad? Ja, jag tror inte det anlitar samma personal som Karlstad kommun har gjort i alla fall. Det tror jag. Det är klart i mörn. Här. Karlstad kommun är ju skitsnabba. De börjar ju någonting snart 15 år. Ja. När de påbörjar som Eriksson är 14 grejer på vägen. Ja, exakt. Och sen jävla vikentunneln. När ska den vara färdig? Typ 25-26. Men alltså, det är helt sjukt att bo här. Det ska vara helt självförsörjande och alltihopa, liksom. Men de har ju missat det, de som bygger Karlstad. Vi är på en ö. De har glömt det. Jaha. Uh-huh. Ja, men... Det är ju... Vadå? Det är ju terror att köra bil här. Ja, det är ju vatten överallt. Men de vägrar bygga mer broar. De gör ju allt annat. Men de byggde en bro över Färjestad. Ja, som alltså, du får gå över. Ja, du får gå över. Vet du hur många personer det är som ska bo i The Line? Alltså målet med det. Är det miljonantal då eller? Alltså det är mö folk då. Det är 9 miljoner människor. Det vill trycka in hela Sverige i den här jävla linjen. Vadå på? På The Line. Så kommer den se ut. En byggnad med 9 mil. Ja, men alltså vadå? Hur lång är den då? Det är typ 4 kilometer. Det står att den är 34 square kilometer. Så jag vet inte vad mycket. Ja, vad bred är den då? Jag vet inte, men det tar 20 minuter att åka från ena sidan till andra. Va? Med high speed rail. Okay. 20 minuter tar det. Det är som åker tåg i Kristinehamn. 20 min är ändå typ noll. Alltså, ja, men då tar det ganska långt då. Jag tänker om du ska verkligen från ena till... Antagligen så bor du väl i mitten om du... Alltså kolla här, line, how long? Vart hade du velat bort? Mitten. 17 mil är den. Va? 170 kilometer lång ska den vara. Det är som härifrån till... Jag sa 4 kilometer och tyckte att jag var krydd när jag sa det. Nej, 170 kilometer ska ja, men jag tänkte att det fanns med 9 miljoner på 4 kilometer. Ja, för att den blir ju hög också. Ja. Vadå, i lager? Ja. Jag bor i källaren. Så här ska det se ut. Om du kollar. 17 mil hus. Så där kommer det se ut. Så kommer folk bo på sidra liksom. Och det kommer parker och shopping och allt möjligt. Det ska bli en helt land i en linje typ. Åh, jävlar. Ja, de har ju förmodligen börjat bygga antagligen. Du söker sommarjobb eller?
Ja, jag såg hur det ser ut. Han blir varje sommarliv ut. Ja, jävlar. I öknen. Vad ja, varmt det ska vara då. Det måste säkert AC i hela den där grejen, tror jag. Det måste ju finnas någonstans som kan kallbada under det där. Ja, gud ja. Ja, det står det. Om du sätter en fläkt i ena änden och så en utsug på andra så är det klart sen. Men alltså, jag fattar inte hur du ska få dit. Kan du bara flytta dit då? Alltså 9 miljoner människor är ju inte bara liksom. Du får du bygga sektions. Jo, men menar du? Eller? Ja, men ska det kommer bli som ett dretlångt häråldern. Det kommer ju se alla ja. Grannar. Jo, men jag tror inte att du har 9 miljoner från Saudi som bara vill flytta dit. Jag tror att de bor ganska gött där de bor de flesta. Jag tycker det låter också mer som ett straff liksom. Att ja, men det kan bli ett långt fängelse. Ja. Det kan få ett lång linje. Ja, men jag tänker, kan vi ansöka om att få flytta dit, menar jag? Kanske kan köpa en lägenhet. Ja, det är det jag menar. Eller, ja. Ta upp nu Jimmy the Line. Ja, många gym jag kan ha där då, ja, utan gud, att det ja. Blir trångt. Ja. Vi är så här, riktigt rika svenska egoister, så köper vi en egen sån linje. Ja, vi kan... själva bara. Ja, men jag tänker, vilka ska ska sitta utanför då? En linje. Ja, en varsin sån. Ja. Ja. Ja, men jag tänker bara vilka är det som ska flytta dit. Eller om man bara bygger det för att kunna köpa lägenheter och låna på. Som man gör i USA. Ja, det är så här en PR-grej att det är bra marknadsföring. För nu pratar vi om det. Ja, men det är inte helt omöjligt alltså, att de skulle göra det. Nej, men de har ju gått ut på att de har börjat bygga. Nu vet jag inte om det är där de bygger då, men de har visat bilder på byggarbetsplats mitt ute i öknen i alla fall. Det kanske är greenscreenat, det vet man inte. Så är det. Ja, men det är sån här, som du, kolla, när du var i Dubai, det var en sån här lång båt som allt fanns på. Ja. Det är ju same shit, bara att han står still. Ja. Ja, alltså Dubai var ju som att kliva in i en annan verklighet. Det var helt sinnes. Ja. Det var ju samma sak med alla Qatar. Och Qatar är pengar där. Dubai är så här, noll pengar om du jämför. Jesus. Ja, vad var det som blev skillnaden? Eller alltså, skillnaden var att där liksom kände du typ atmosfären att folk hade pengar liksom. Hur? Ja, men du vet, är det det här att man går i slow motion och bara nej, men du märker oftast, 500, du märker oftast hur en person rör sig och för sig om den har liksom fondus och status, det märker man ju liksom. Ja. Jag vill käka oliver ur en LV-väska. Nej, men du vet hur jag menar. Du märker ofta på en person om den har pengar. Sättet hur den går och beter ja, fast sig och det kan rör ju, sig. Nej, det kan ju vara råbull också. De kan bara sätta på sig en fancy tröja och låtsas om det. Alltså jag vet en som är... Ja, men du förstår hur jag menar. Ja, alltså, kanske. Det är därför jag är nyfiken på hur de är. Ja, det var bara tydligt att okej, det här har pengar liksom. De behöver liksom inte mer. Kom de i en Bugatti eller vad? Ja, det också. Eller var det kläder? Det var ju fina kläder. Det gick ju såna här heldresser. Såna vita? Ja. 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 Det var de märktes. Pyjamas. Ja, men det kunde liksom... Det märktes bara att okej, här har folk pengar liksom. De bryr sig inte på allt. Det var liksom... Allt var bara perfekt. Det var så ingen som jag sa då när vi pratade sist om det. Var så noll skräp på gatan. När vi var på Burj Khalifa där till exempel den här innan fontänen då gick det folk som hela dagar och plockade fimpar och sopa aska. Det är för att jag råd anställde någon som gör det jobbet. Sopade upp askan från sig rätter. Hela dagar gick de för att det skulle vara rent liksom. Det fanns ingenting på backen någonstans. Det var liksom kliniskt nästan överallt. Åh, fan. Du har varit utomlands som man åker broar till exempel. Det är ganska känt att det är mycket skit under. Det var så här noll. Det var hur fint som helst överallt. Nice. Så det bara märktes liksom på att okej. Okay, ja. Det finns här. Lite mer classy. Men så ja. Du föredrar Qatar framför Dubai? Nej, verkligen inte. Jag tyckte att länderna var skeva på något vis. Det var, i för sig, jag är västerländsk så jag är väl inte van kanske. Man kanske blir van när man flyttar dit. Men det var liksom... Man kände sig lite fel eller? Felplacerad eller? Ja, men sen så tror jag att jag är inte ute efter det som de har där borta. Om du förstår jag tänker. Jag har inget behov av att gå runt med dyra märkeskläder och väskor. Även om jag hade haft råd så tror jag inte att jag skulle göra det heller. Mm. Så att det var bara, som Gurka säger, det var materialism i bött. Men blir inte det en faktor då? Säg att du får 5 miljoner in på konto varje månad. Ja, vad ska du göra? Nej, men alltså, jag göra med pengarna? Ja, liksom? Precis. Du ska gå och köpa kläder. Och din närmsta butik. Alltså, siffrorna som står på de här... Det spelar ju ingen roll. Ja, nej. Och närmsta köpcentret har 1300 butiker. Ja. Ja, så och då, så här... varför ska man då gå in på liksom lager 157? Ifall, jag menar, som pengarna ändå bara är... Det är bara en siffra. Ja, det är bara luft för dem. Ja, därför har de ju de här vita adresserna på sig. För det är skiter i. Jag behöver inte gå runt med de pengar jag har. Men kanske dretlig den här vita adressen. Ja, jag provade en sån där i Kashmir som skulle kosta skjorta. Man skulle köpa en då i Oman. Jag var där och blev uppklädd av en karl som blev dretsur när jag gick. Vad ska de kasta då? Ja, det vet jag inte, men den var dyr. Med tanke på att den hela hatten har satt på mig så lyckades den 500 ring. Och det var hatten där.
Det är inte dyrt. Nej, hatt. Det var inte dyrt. Jag skulle säga det är fem hemskaster. Ja, fem laxar har varit dyrt för en ful hatt, men alltså, fem hinching. Du har ju sett den hatten. Den är så här röd. Nej, den är ju grön typ och bara liksom lite smalt tyg som en pappgrej som hon åker runt med de märker på. Jag menar säkert någon som har satt och klippt och limmat den där själv. Ja, ja. Det är 500 spänn väldigt billigt. Ja, jag skulle aldrig ha på mig den då med tanke på. Den syns ju inte heller. Det är bara någon sån här grej du sätter. Du virkar. Ja, då, ja. En grön mössa som inte syns. Ja, du sätter ju handduken på tänkte jag säga. Nu vill jag verkligen inte vara nedlåtande så. Men det visar jag. Du sätter ju den där grejen på. Nej, men som sagt. Du bara kunde ta på atmosfären att okej, här finns det dollares liksom. Vad fan. Vad är det vi spelar in i? 2,34. Kolla, under den svarta turbanen var den mössan för 500. Så den mössan syns ju inte ens. Nej, men han kanske satt rätt gött. Jo, jo. Det är som ett av märkeskalender. Det skriker ju inte Lamborghini när man ser den där bilden. Nej, men det kanske är för att jag inte är Lamborghini. Det är mer roffes i vilken. Ja, det är det. Det är lite mer. Nej, men det var ju så för att när vi var där så var det fränt att se en Lambo. Det var så, oh jävla, kolla alla, oh, kolla Roycen. Och sen så var det så här. Hela tiden. Ja. Det var överallt. Ja. Det var liksom så här, du kan inte skryta med materiella grejer därför att alla har de materiella grejerna. Mm. Nummerplåtar och sånt har jag sett dem på med. Ja, till slut så finns det ju ingenting att skryta med längre. Det är ju helt sjukt. Muskler. Ja, faktiskt. Det är resultat kunde vi skryta med. Ja, men rent materiellt. Men sånt imponerar jag. Alltså, jag blir inte imponerad om någon kommer med en dyr pryl. Men om någon kommer att visa mig resultat på gymmet, det blir jag imponerad av. Ja. Eller om man bara visar på att de lyckas hålla rutiner. Ja. Det är du också imponerad över. Mm. Men om det är en dyr Gucci-tröja som sitter som skit på dig. Alltså du kan inte köpa dig till bra hälsa liksom. Det krävs ja, jobb bakom det. Nej, men det är ju... Det är... Det respekterar jag. Ja. Folk som rör sig framåt är respekt. Ja, exakt. Oavsett vart man står idag. Ja, gud ja. Bara man rör sig mot någonting. Ja, så har du kommit till en bättre position än vart du var... Ja. Igår. Exakt. Tidigare. Och det var... Alltså att det, man har ju själv varit där förr när man bara stått och stampat och läst böcker och lyssnat på poddar och aldrig startat sitt egna process så att säga. Men om man väl börjar vara i rörelse, då är det lättare att se andra personer i rörelse. Ja, ja. Och man kan hjälpa och få hjälp av folk i rörelse. Det är som Tate pratar om, en uppåtgående spiral. Många pratar ju om en nedåtgående. Ja. En uppåt är ju lika äkta det. Ja. Ja, gud ja. När du börjar, alltså vad... Lustigt man att man aldrig... Man vågar det, det är ju exakt samma. Ja, när man vågar ta för sig. Ja. Jag diskuterade med en poddlyssnare häromdagen. Så frågade jag, så här, vet du vad attraktionslagen är? Hon bara, nej. Så skickade jag lite länkar och sånt där. Kolla på det här. Då. Hon bara, ja men inte det att leva i förnekelse då? Jag bara, ja. Det vet du fan om det. Det är väl att sätta sig någonstans mentalt där du tycker det är gött och liksom tänka på framtiden. För hon sa ju att hon sitter och... har väldigt mycket ångest och mår väldigt dåligt. Mm. Det är ju samma sak, bara att en nedåtgående spiral. Ja. Får jag välja om jag ska tankamässigt vara nedåtgående eller uppåt, då är det ju såklart det är ganska givet vad jag vill alltså, tänka på. Det man ger mat växer ju. Alltså ja. Börja med en lätt negativ tanke och inte stoppa den, då känner jag ju hur det skenar iväg. Ja, ja. Och det blir bara mer och mer mörker. Men det är samma sak med en ljus tanke. Men bara försöka tänka på det positiva och ge det mer utrymme ja. I mitt liv, då kommer det också få mer utrymme. Gud ja. Det är ju väldigt, väldigt simpelt, hamnar jag, men ändå är det så svårt. Speciellt nu på morgonen när jag springer, då hamnar jag i sån här... Jag tänker ju på... Jag visualiserar att vi springer liksom, hela gymmet är fullt med människor som vi står och skriker på varandra. Mm. Och det, jag är ju själv där inne. Mm. Men i mitt huvud så är det ju... Vi stod inte och skrek i morgonen, kan jag säga. Ja, nej, nej, men... Då är ju någonstans jag vill vara istället för att fan vad fet jag undrar vad någon skulle tänka på när de ser mig här nu, vad kallt och vad torrigt dagen ska bli. Där är jag ju definitivt inte. Nej, nej. Nej, alltså det är gött att gå upp på mörd och ställa sig i spegeln och det här kommer bli en bra dag. Ah, ja. Det är älskert. Peter står och speglar flinten och morgonbången och bara är direkt nöjd. Ja. Helt rätt. Ja, det är bra. Det är ju fett imponerande av det att du springer. Du också idag. Repeat. Jag, alltså, jag kan ju säga så här, jag hade ju aldrig gjort det. Om inte han var med. Nej, det är så bra jobbat. Det hade jag inte gjort. Det, kan det är fan säga inte helt. Bara att gå upp 4:30. Fan, nej, men jag tänkte så. Jag gick upp i morse för jag vill inte höra att jag är töt. Alltså, igår så tänkte jag så här. Bara, okay, jag kommer aldrig få med mig Peter. Eller jo, jag vet hur jag ska prova i alla fall. Mm. Och så sa han så här. Men fan, jag ska jobba. Så sa jag så här. Kolla här. Så som ni resonerar. Det är lugnt, Peter.
Vill du sitta hemma och känna dina känslor så får du det. Det gör inte mig någonting. Det är viktigt att bejaka dina feminina sidor också. Ja. Typ så där, alltså bara, okej, 06, 00. Jo, men då var det. 06 var en bra tid för du kunde åka direkt ifrån gymmet till Åmål. För jag ska vara i Åmål vid 8. Ja. Du törde att gå upp 5. Ja, det är sant. Sitta på gymmet och sen bara ha dödtid. Så då var det så här, okej, vi kör 6. Ja, men det är ju gött att få den där konkurrensen igen då. Det är ju en konkurrens fast med... positiv utgång. Ja, alltså, det blir inte en konkurrens utan man gör det tillsammans, men man gör det som om att man konkurrerar. Vem vill inte vara töt? Ja, det är det. För det jag störde det. Ju mig sönder på att brorsan var på gymmet en timme innan mig. Det ska vi ändra på. Alltså, ja. Och det tycker jag, jag respekterar det som fan. Ja, speciellt i hans situation. Ja, det är sjukt. Jag förstår inte hur han örker. Jag menar, folk frågar mig, hur fan örker du gå upp och träna? Ja, men det är inte så svårt för mig. Jag har ändå hela dagen ganska roligt framför mig med en tatuering jag trivs med att göra hit och dit. Han däremot, han ska stå i en jävla frysbox och bära kalla reglar och du vet. Och att han precis har ganska nyligen fått en liten unga ja, också. Ja, och han sover dåligt på nätterna. Ah. Men han går upp och gör det där. Ja. Ah. Det är ja, hur det fan är örker care. Du? Det är ja, det är verkligen. Ja, men samma sak som heter Simon Bull. Som lägger ut att han är och drar massa jävla rör och hit och dit. Och det är liksom ett slitigt jobb. Mm. Innan han går hem och lägger sig så är det gym. Ja. Då har han slet redan. Det är så här, det där är applåder till dig. Ja. Och liksom lyckas hålla kvar en fysik så där länge. Mm. Det är imponerande. Det är många på gymmet som även är alltså, i starten av sin, liksom, sin egna framgång så att säga. Och det är sjukt häftigt. Jag har... folk som ska gå ner sina första kilon och precis har börjat. Eller äldre, liksom 80-plussare som skaffar sitt första gymkort. Och ja, börjar träna liksom, och deras knän och höfter. Alltså, det är ju lika sjukt imponerande det. De som är liksom på botten. Det är så lätt att kolla på folk som tränar 0-5-0. Förstår ni vad jag menar? Alltså, ja, vilken parallell jag försöker göra. Alltså, det är också sjukt häftigt. Men man ser aldrig sådana på sociala medier. Nej. Jag kan ju se det live och det är så här, alltså, det här är... svinfett är det. Ja, men alla som vill framåt och göra någonting bra och liksom tar sin mående på allvar. Mm. Ja, men jag kan tycka att det är tvärimponerande någon gång när jag har en kund som berättar att jag har varit nykter nu. Okej, hur länge? Ja, 3 veckor. Mm. Det är skitbra. Det är men det är ingenting. Jo, det är det. Ja. Jo, det är 3 veckor. 3 veckor, jag menar, det är ju många som inte kommer en dag nykter. Mm. Ja. Som inte tar sig länge. Då är 3 veckor, det är en jävla bra start. Mm. Alltså disciplin är ju att förmågan att kunna kolla tillbaka och luta sig mot någonting för att sen göra det idag. Typ om du har tränat 2 pass i veckan för flera veckor tillbaka, då blir den här veckan också ganska given att jag antagligen klarar 2. Ja. Och även nästa vecka. Men sätter man för höga krav på sig själv, då funkar inte disciplin längre. För då är det ett straff. Men jag tycker man ska... Jag kör så att jag tycker det är kul att vara disciplinerad och testa vad mycket man klarar av. Jo, så jag sätter ju alltid... en sak i taget oftast. Ja, jo, men exakt. Så då var det ju först och då var det armhävningarna, sen så kom skottsen, sen så kom dagbok. Så att det blir liksom så här, ja, men, jo, man sätter in en grej, så inte bara så här, nu ska jag göra det här. Och så blir det liksom överväldigande, för då blir det så här, okej. Okay, men då har du ju en bra struktur på din disciplin. Ja, jag älskar det. Jag skulle inte tappa det för någonting, tror jag. Skottsen, man bryter benen om möjligtvis, men annars så... Det är ju svinbra. Och jag har ju... Plus att det är kul. Jag har börjat med en grej nu, med skottsen. Ja, det alltså... typ varje dag, varje dusch, ja. Så tänker jag, jag skiter i det idag. Nej, så kommer det Ingmar upp i huvudet. Ja. Jag tänker så här, nej, jag ska fan inte göra det. Och igår så var det så här, jag tror det var igår, jag var seg och trött och bara, kan vi inte vara, nu har jag fan sprungit långt. Nu behöver inte jag göra squats. Och direkt bara, nej, så gör inte jag. Nej. Jag... gör squats. Mm. Jag ska inte ens... tanken ska inte ens slå mig en gång till att jag inte ska göra det. För att när jag duschar så gör jag squats. Det är som att tänka liksom att ja, men nu ska jag inte tvätta pjäsen innan pul. Det gör jag. Ja, men det är så komiskt också, för tanken till slut försvinner när man rutinen väl sitter. Jag menar, jag tänker ju inte... när jag går upp på möra så tänker inte jag vad jag ska göra här. Jag vet att det är det första jag ska göra. Ja, det är skitbra. Det är ju, exakt. Men i början så var det så när man var trött och då var så här, aj fan, jag har gjort när jag kommer hem istället. Och då började jag säga, nej, jag har gjort nu. Ja, det är så jävla gött att ha nu gjort är det på liksom, morgonen. Ja, nu är det liksom ingen tanke längre. Nu bara sker det. Innan jag tar på byxan så vet jag att det är 20 armhävningar. Det är stengött att ha den. Ja. Jag körde igår också efter... eller när jag brorsan sprang.
så körde jag sån här Wim Hof-andning efter löpningen. Och satan! Det är ju fan mupp att jag inte gör det varje morgon. För att fan vad det fungerar på att lugna ner mig och vara bara... Det känns som att min huvud blir så jävla stort. Mm. Jag har så mycket plats att bara vara... Jag vet inte om jag ska förklara det. Jag tror jag vet. Man känner sig bara så syresatt som man är helt... Ja, men typ som... Jag kan fråga Evelina. Vad tänker du på nu? Ingenting. Nej, det är imponerande. Så jag det... har ju 8 flikar uppe samtidigt och 3 olika låtar jag spelar. Ja, ja. Men efter en sån Wim Hof-andning så bara... du, shit, fan vad snyggt tak det var här inne. Undrar hur de har gjort. Det är som när man har rökt hasch någon gång och börjat tänka sig utanför... Vad jävla vad gött gölv. Ja. Mm. Att jag är lugn och harmonisk. Och så får man det pirret i kroppen, gillar jag. Ja, det är riktigt gött. Det är det. Ja, det är nice. Ibland så kan de där andningsövningarna påminna mig lite om att bli låg i blodsocker. Så det kan vara rätt obehagligt. Ja, nu vet du vad jag sagt förut. Ja, men fan, mitt huvud blir helt så här. Det är som någon sätter på hissmusik i huvudet på mig. Ja, det här... ja. Inkluderande och välkomnande. Jag måste runda av, ja. Jag tänker precis säga, ska vi kanske stänga av? Ja, ja, jag absolut. Måste det, ja. Jag ska också avrunda, så bara säga det. Det är, som vi sa förut, med uppåt spiral tanke, neråt spiral tanke. Är man liksom med neråt spiral tanke så är en sån här andningsövning extremt effektfullt för att bara sluta gå neråt och sluta vara i skittankar. Kallvatten också och... löpning. Jag gillar... kallduschen och andningen, det går ju fort att göra. Du vill inte åka någonstans för att göra det. Ta papper och penna och prata med sig själv. Det är en av de bästa. Det gör jag varje kväll. Funkar hur bra som helst. Och dagbok? Alltså, det är mer... Jag tänker, ja, men alltså dagbok, fast, men du vill förstå vad jag menar. Du skriver, jag kan rita i alla fall varje och skriva, dag. Ja. Du skriver varje dag, ja. Vad säger du då? Alltså, det kan variera kraftigt. Det kan bara vara... Hej Daniel, vad gör du? Nej, utan mer typ... Ja, men idag 7 mars. Vi säger att jag skriver idag då. 7 mars. Idag har jag haft föreläsning. Det kändes si så här och så här. Det ska bli spännande att se hur nästa gång jag bla bla bla. Mm. Samt att mina knän känns bra idag efter löpningen igår. Alltså typ. Ja. Tror det inte var så mycket mer komplicerat än så. Men mår jag lite sämre, då kanske det blir mer riktat åt det. Ja. Att det är någonting jag bara kan... förhandla med mig själv och se det från ett annat perspektiv. För den inre världen och den yttre världen är 2 separata. Det är alltid flytande här inne. När jag måste bestämma och skriva det i print, då blir det ju konkret om någonting jag kan se. Ja. Så att... ja, jag tycker det hjälper som fan, ja. Speciellt om man har en dålig period och hjälper att skriva, för då märker man, okej, det här var fan inte så jävla illa som jag trodde. Ja. Det har jag märkt många gånger när man har tagit en dålig period och så har man liksom skrivit ner vad det är som var dåligt. Så okej, det var ju inte så dåligt. Ja, nej. Nej. Men det är som att jämföra varandras problem. Skulle man gå slänga dem i en hög, så skulle man nog ta tag i sina problem. Och jag vet vad, jag nöjer mig med de här. Det är rätt bra ändå. Men trycker du på den orangea knappen där, är du snäll? Peter sträcker sig an. Och höjer han lite. Ja, men jag skulle sätta mig upp. Sådär då. Tusen tack för att ni har tagit tiden till att lyssna på fredagens torsdagsmys. Det blev en liten special edition idag då. Ja, det blev det. Ja. Ganska skönt faktiskt. Det var gött, det blev lite längre än planerat, men skitsamma. Det var gött att sitta och köta lite skit. Ja, det var det. Bästa. Och tack som fan för det igen då, Mr. Cucumber. Hör inte han där, Belander, nu kör han... Han sa tack och nämligen så. Kör han rock'n'roll-fingret upp i luften. Bästa, i och med att det inte är fredag och inte klockan är nu 08, så tar vi som så att vi kommer att dubblera kollekten för nästa vecka, så vi skiter i den idag. Det gör vi. Ja, vi har inget imorgon alltså. Nej, ingen podd imorgon. Nej, nej. Det här blir morgondagens podd. Det här blir morgondagens Patreon-podd. Boom! På Patreon. Boja kassa. Bästa, se till att jobba stenhåll på blir den bästa versionen av er själva. Tack så mycket. Må bäst. Chululu. Chululu. Chululu.